To myślisz, siła już lotnie, lotny bliżej już żył, I du sure, nej, det er sjovt.
Ja, godt kvöld og velkommen til politiskan velfund her i Varspenon og i Klaksvik. Norrløse skipar fire hessen her velfund noen sammen vi velfellevnån. Og vi har vært i affær, vi har vært i Haraldsundet, hadde en fund her, og vi har vært i Viarøye, og så nå vi i Varspenon. Og omframt tikkun öllun mongu som møtt her i kvöld, så strøymer vi døysene, og velkommen til alle tikkun her ute som fylgjer vi. Vi får ha 4 evner i kvöld. Vi får diskutera halvføre, vi får diskutera rujusrattarlige støvene, så hugsa jeg sette en liten pause inn i en 25 minutter. Og så får vi diskutera halseverket og almannaverket, og så boster troblegene. Og øyne tid som i her, tid får chansen at sette spørninger til velevnene. Jeg har finnet omkring rennere, Jakob Pauli her ivre, Jevon og Prei, hvis du vil ha spesielt omkring spørning, og til frukt å spørre. Du kan spørre om alt det som du vil, og du kan spørre alt. Det opp til tikkene. Til kvar på håndene opp, og så peiler jeg, så takker vi døgnet. Rettfølge. Arne vi börjar så hugsa jag lukka att kunna om att telefonerna kanske är jävlest. Och så är det också till kafé, välkaféer, välfällor i Kipa, har felax välkaféer här i Chatlarnon och det är i kväll med fundre ner och attarna och så ösne i andra kväll och mycket kväll i ösne. Felax välkafé. Ja. Ja, og tid som i her tid har lagt merke til at vi har noen fine bokstaver framfyrer. Dette har vi finnet gjort til Look North og vi maling fra Harley. Så jeg håper at jeg har rakt litt når rett. Ja, først vil jeg spørre om halvføre og fortsattpolitikk. Og vi begynner så snart at jeg spør først en iverskipende spørning, og så får vi nærmere i gang. Og til å få alle en minutt at først jeg presenterer til selv og sier hva ditt går stille opp og hva ditt alle arbeider for. Bare først en minutt, Beiner. Vi begynner bare vidt her. Takk for det. Takk for det, og godt å være her. Jeg heter Beiner Hansen, og jeg stiller opp for Folkavården. Og til vi vil jeg gjerne til at vi skaper et samfunn som gått fram etter, og det som øyre tøtninger vi styrer til, med landet er vi til å ha et fralst folk som sånne greier, sånne egne penger som gjør litt, og vi til å ha en familie som hever det godt, beie, hever reier sånne egne penger som egne tøy, til at familien tjatten i akkurat samfunnet, og så også ikke minst til at vi til å ha et vinnerløv som sterkt, og som kan menne seg, gjøre uiløver, og det så utrolig at vi ikke skal være gode kamp for det. Det som vi for dere budskap, jeg vil heve til. Og så vi kommer få en selvbærende budskap. Og det bedre til vi heve gode, sterske fyrtøkker, men også til vi heve smarre vinnerregende og iverksetter, og skal vi også gjøre karmene bedre til å ta imot. Så det nægget å ta imot nå. Ja, takk for det. Så Jan Petter. Ja, god kveld. Det også godt å være i kveld, og jeg heter Jan Petter Johansen, jeg stiller opp for sambandslåsjen, og vi til sambandslåsjen, vi halter til at dette her et vel om tryggleika og trivna til det som vi får stande innføre, og mer enn nærkant så halter vi at det tøtninger mye at vi arbeider innenfor rusfellesskapen, tog at vi sørger til at heimren rundt om oss, han brøytest, og vi sørger også til at til budskapet i førjen, vi har hattlet fortjærlevene, det skulle vi rette opp på, og vi vil gjerne ha at velferden til folk når kommer opp etter, og kommer opp av bøyene kaosater. Så det vil jeg arbeide for det. Ja. Takk for det. Egon? Ja, takk for det. Deilig å være i Klaksvik. Egon sammen sen idé, og jeg stiller opp for januarflotjen, og jeg råkker vi at noen av det kan kjenne meg, til det ikke første ferie å stille opp. Jeg må lukke begynne ved å si at dere velskra, hun eiter at ødt skulle vi, og
det tror jag att det är öliga viktigt för och nu januarflossen att öll i samfunnet känner sig vara vi och ha som möjligheter att skapa sig ett gott liv. Vi har gjort en rigg av attacken som har gjort gerande stein lattar till vanliga folk någon. Men vi vet väl att vi tar montojen som är över nu så är det inte allt som är kommit på slatt än. Och det vill jag vi bryta i januarflossen. Här var det några ting som kunde hjälpa till vanliga borgare som inte blev samtyckt på en väg. Jag kan börja. Ja. Kan jag hålla fram? Ja, håll fram. Ja, här var det några ting. Ett lönar vi på till fyrtjänsten och lejestol var mål som är klara samtyckt. Och det vill jag vi samtycka på en väg. Och här att jag så vill jag vill hacka fyrtjänsterna och folkpensionerna till time som inte andra har livet av. Och så är det att de som ströjas att komma in i bostädermarknaden. Här är så lejestolen för att hjälpa näka, men allt vi tar en rikva av avtöken som vi vill göra innanför bostädermarknaden. Men här kommer vi in och sätta i kvöld på en är att vi vill ha ett samfla här att skulle vara vi. Vi vill inte hacka några avgjöld eller hacka några skatt. Och vi har alltså inte hattla fortjarlån och i år som undanfärande rör nämnde. Det kan det komma in och sätta ni att. Tack för det. Tack för det. Sam Peter Grund. Ja, god kveld. Sam Peter Grund, kjøstøre. Høyre ikke? Goha, så må jeg helt være nærde. Vi vil gjerne være vi og i politiske arbeid noen rett på at torskøyløkene som er i samfunnet. Den skreien som lagt kveld avspekler vel i hvilken mån det er det mest nøyest, og her er det halvføre, hver vi vet ikke halt at vi bare skulle lette bilene til gamle, til eldre i samfunnet. Vi vil gjerne fære inn og takke om råtene selv. Vi vil rette på folkesammensetningene. Vi har sørget for tryggleika til de unge, at de får skapt heim, at de får familie, og at vi får flere bød. Vi vil inn, som sagt, skaffe dem bostad, og vi har noe utørselig oppskott til hvordan vi kunne gjøre det. Så er det ikke av døysene for inn og avska skatta vi i skiftene. Vi har hørt kors igjen at det ble sagt at kjeip i orskene kommer alltid til å følge, men det er hun ikke til å ta med som er de nyeste røkene. Skatta vi i skiftene til å ta med så la jeg seg fra 2020 til det er det ferden fra 8 og på 23% i skatt. Landskattet, det vil si 15%. Det vil jeg bebrøyta, så la jeg seg tjekkvunne i samfunnet og minkar, og at vi alt narskast til kostnadsstøy som det er i samfunnet. Takk for det. Ja, Anfen Toft. Og kvalitet, dølt av dere. Jeg er ikke Anfen Toft. Jeg er 23 år gammel, jeg er klakkskynker. Uppbyggende timpermauer og byggefrøynker. Og jeg er stedet opp for kjøveldet til at først og fremst så trykker vi på at vi hadde vært bedre som et kjølstøvått land. Og flere av de tingene som jeg gjør til er pura rødt, men jeg har så vært, eller vidt og flotsen har vært i øynek, det er hvordan skulle vi styrke land i en mål. Her trykker vi på at vi skulle ha et samfunn her som ung kunne bosette seg, og det er en trobløy i det. Vi kommer inn til evne 17 i det, om brostjær trobløyger. Vi skulle ha en gjerandssted som hanker enn bedre sammen enn gjør nå. Her som vi har bedre kjeipjørske, og her som vi har bedre skipaner, til åkken ødel, more menneskjøslige skipaner. Og en bedre samferdsle, så knytter landet ordentlig sammen, så løs at vi kunne arbeide og feres frukt, lukket mye hver land nå bygge. Og så er det et øyelig viktig ting, som er et fjellbrøtt og størst vindløv. At det er lokomotivet i samfunnet, og det som tjener noen penger. Vi skulle da bedre finne at det er gode føreske smittelige løsninger, ikke sånn ekvar byråkratiske tunga løsninger. Og så til kjent, så trykker vi til fremtiden, hun er bare for. Og hvis vi vet politikere omkring å doa at det ikke er de små tingene, øysene, vi har arbeid, så er det de tingene som ofte teller mest. Og derfor er jeg arbeid for. Takk for Beinta Løve. Ja, hei, jeg heter Beinta Løve, og jeg stiller opp for framsøk. Og Gerard Sterren, Kjater og Tøynon, til dette snur seg om, for meg.
Nu var ölen jag tås om fortsatt politik och fortsatt halvföre, men fortsatt halvföre och i Gärnsten någon chaufförske hushållhalt någon och huschen någon till det som det ska snickras om och därför är att arbeta för om ifall till alla trafiken så. Tack för. Ja, och Stefan Klein Paulsen. Ja, som pastor av Miflotchen så det några grundvirus som vill välja samman med ötlen hinnan som ställer upp för Miflotchen. Och det som vi har gjort till detta väl är att vi har sagt luttla vattnet i Maurlöve överst och välskra. Öll må få en lower trichan rätt till liv i förjon. Vi ser först fram främmant, alltså vi må marska tälja av utlänningar som kommer in i landet så att vi inte missa och sammanhängs med. Vi talte at familjen i større mån skal slippe skipa sin egna gjernsted. I halte at vinna skal i utgangsstøyden alltid skattast av ivskott. Og for nevne 8 så halte jeg at vi må gjøre internettet tryggere for bøtten ung, så eller så, og legge opp til skinsamme skjermnusle, og således kunne det bli vi. Men vi mye flokkene så forstår en allutdannende, mye visan og djervan flokk. Takk for. Ja, takk for et sommer. Så får vi det gang vi tar første evne, og her husker jeg ser at det kan ødel en iverørende spurning, og så får jeg kanskje bare gang til et løyte tjekk, tykker av midtelen. Til her vi, høres vi har haft konjunktur i sånne år, så har tykker flokkar, eller titt ødel gjørst her som budskaperfrøyen melder fra, nemlig at ikke sett oss sånne allmänt byggeri i gongt, enkrat det att det har sett så allmän byggeri i gång att det att sätta ännu mer byggeri i gång och jag hoppas kanske särskilt om Sorjatunneln. Är det några som det bara går fingern upp Ekon? Ja, alltså hvis man teker det sista 4-5 årene så var det öliga nekve pengar sätter jag till Ullöver i 2022 och 2023. Eller gossier 22 och tar pengarna som man inte nära brukar tar flita bara till året efter. Så i 23 har varit en hel miljard i Ullöven kan man säga upp mot en miljard. Men vi har alltså vi ser i Arne så har vi lacka Ullöv pasten rättligen vi får nyra 600 miljoner i 24 och 25 och så sätter vi dock om 4 att 600 miljoner skulle kanskje være, i stedet for 900 skulle det være marsje. Og i 26 det en 530 miljoner, så at vi har lakka uilønner månandes i årene, tror jeg at det for en ekfera, og et annet som man så eisen skal gjøre til sjålandet til at man skal ha en lengt og uiløv atlan, som vi tyvärr ikke har haft det så siste årene. Her man ræfester innanfor disse cirka 600 miljoner. Og nå nevner til Sorjatunnelen, her så 100 miljoner som vi har sett där av om året, det nästa 20 år, och det är så äves ner 600. Så vi vill ju avgörst ha att uilövna komma ner och ett lagre stöj. Ja, Stefan först, och så Beiner, och så Jan Petter. Ja, i utgangsstunden har alltid öliga skilda gott att vi halta oss till en uilövkarmen av 500-600 miljoner. Och det är ganska rätt att vi till att några världskatlaner sökar så har miljoner ganska klumpas ihop och större och är färväl och pumpta. Men det som man nu utgangsstunden sitter av till Uilöver till 500-600 miljoner. Och det är alltid nejut för att åkra samfälla är kappingar först. Och det som vi till anstående har eftersökt allt detta välskoj. Det är en längt till löv i Atlant. Helt öliga löj att man inte gör sådana längt till löv i Atlant så att man vet vad man siktar efter. Här man hickar under 5, 20 och ganska långt, 15 år fram. Hette det som vi att kan sätta av. Och här följer inte som part av anstånd heter välskoj att man över man skott jag inte blindom. Det kan passa in i längt till löven kan man att säga att lägga ju för störst trusta ett litet. Och det alltid är att hvis vi kommer till valtet så är det att det första vi får göra till en längt till löv i Atlant så vi vet vad vi siktar efter. Ja, Stefan. Nej, Beiner. Ja, jag är sant med Stefan och tror att man manglar en längt till löv i Atlant. Och så ser vi vita kanske det nästa 20-15 år nu hur karriär Uilöv skulle göra och hur snäggar skulle se det igång till sen till att det är redan en grej på nu. Vi tar så om tunnlar och är samfärdsliga uppbyggingar. Vi tar så om något strandfärdsligskip och campus och kaldeskiparna kostar olja näck för det och boståndar och så näck annat. Och det är pura grönt, man kan inte göra allt sen. Och då är inte löj man att se den längt till löj att man är 20-15 år som man ser och här man heter en rymlig stöje.
Så ösni här på man inte brukar alla pengar till över helter. Och så är det ösni något annat. Det är ösni hur man skipar bitchverkskatlandar. Du vill jag säga nekv dömrum och ute i allmänna att vi tar bitchverskatlandars färra spår någon tyvärr och till att stäfest att det är inte grått hur arbetet nu och öppen tog och tog slår man ösni rätt upp på hur skipar man allmänna bitchverskatlandar för mig. Jan Peter? Ja, jag har alltid ösning att det är otroliga tutningar mycket att vi får så är det längt att göra löv att landa. Och jag tycker att allt som är otroliga viktigt tar man nu ena för när kommer hinner med välet. Det här är det rävfästa att man attlar. Nu må jag lucka, alltså kan inte få det kunnat rävfästa med en distans här, inte till att med väl. Kan du pröva locka det kunna till dömes här som Spirit Engine, kvar ska hon till dömes? Nummer 8 eller så. Jan Peter tog vart chans av poäng av vägen. Nej, det är otroliga tutningar mycket att man får in och rävfästar till mitt eller nu med vi stanta och i Ötlnes ner och man attlar gör en Soria-tunnel och man har sett igång det forskningsprojekt. Nu har vi det att det ska ett skip att rätta Soria-löjna. Vi vet att strandfärdsskipen är nekvadamon ja, det är äldre än nog snäckväl äldre. Så det är viktigt att man får in och rävfäster kvart attlar man. Det virkar akkurat som om att ingen är näkra attlan. Ja. Och annars så har alltid jag kontinuerat otroligt till det helt i att han att Hattla fortfarande blev väck mitt mellan väl. Det mitt i väl. Ja, jag kan släppa svära på det. Ja. Det är slett inte det är slett inte vi helt att göra men det här är det. Vi tar störst väl det som man kan styra. Man kan inte styra intök någon i förrjun tog att så knappt så kommer en ekvislig inflation som gör att MVG-intökna skramlar ner som vi har upplevt. Laxaprisen fettla, kvotnar minka och makrelen prisen för eisen ner och sånt. Det kan man inte styra. Men det som man kan styra det är utresten. Och utreislevuxen. Och det har vi verkligen störst ser 4 år. Vi har haft en utreislevuxen som är lagre, väl lagre än man hejer årene framan undan. Självt om lönarvuxen var då på så över tjocken som man var i 22 till dömes. Och till lönar som fytla en stor parst av utreislevuxen. Men jag svär på att jag vill längta lov Atlant hvis jag kan. Ja, kvar. Ja, vi tar över samt januarflocken över samtor vi anstånd om att vi skulle ha en längre löv Atlant. Det har alltid fortfarande där Limner kunde bekräfta. Men utroligt och ta vi kommer till ta vär så bonte att allt är 20 här kunde man inte göra. Vi sätter onkan och löv. Alltså det var så ting samtidigt framan undan men för det så kunde vi då för eller 25 haft period på att det ska inte avvisa att det vill vi ölja gärna men kvarjar ölör man ska räfesta det alltid är pura grejt här ölövnar som styrst halt för och här är det dömes bostanar som gör att man får i större enter och här vi spärrar i raxen och här har man väl samtrom 30 miljoner om året som vid är och visar att man också sätta mer av för att få tag gänga kjötar. Så det är bättre lösning. Ja, anfinns och St. Peter. Ja. Nu var det nog stått nu blev det på en väg att Hattla så snackar jag om men man kan säga att utdragsvuxen har varit lytel. Jag sa jag vet inte om man lytel men det är månad minne än av framan någonting och då man snackar om att styra utdragsvuxen så snurrar det sig också i politik om att finna till vad skulle vi göra framåt och så finner det här okej tar vi kör några pengar ut handan som måste sörja för att få fortsätta att hinna så in. Det är hänt samgången då eller väl till som Eikon nämnde ju Janne så kom det hitcha lösen efter så vi tog så 23 så hade vi en avgörelse som var samtidigt undan för samgången hon gav att handla på 405 miljoner och så Janne rättar man in på fler ting är efter så hemma minus 142 och han får ett land som är nu hon häver alltså givet av plus 20 miljoner så man har då öliga väl störst men tar vi snack om där länk tojar och löv Atlant som det här var så man också säger att man ofta samtidigt kör en löv Atlant men så tar politiker kommer på så färra där ofta det skulle säga att populärt sideways det så vill alla täcka så in när alla möjliga annars men det är väldigt ordentligt förnuftigt där också
det har kommit till att samtidigt en längre tid i Atlant. Men till listan med att jag om det är ofta en förår Arna väl, men det listan med att jag att man kommer till det politiska förhandlingsbordet om det är en realiteter eller om det är han som jobbar härrast. Men nu nämnde du bridging som här sånt. Här har vi haft akkurat video ute nu på Ndvelle. Det är en Atlant som skulle gerast Leo under 2006 och fors. Det var en fyrbelslöst. Hon är stadigvæk kört. Hon är så längt i världen från den dyraste vi har att göra. Hon kaknar ölen äcken falkon. Ska hon fortsätta nast? Spyr som ja. Ja, San Peter och så Beiner. Vi glömde. Ja. Alltså längt här öl och att han skulle köra filter det görs då. Det med skulle vara politik och igen alltså så läs att vi har en allmänt verksamhet att ta och köra i privata och så övrigt. Man simpelt ner om politik och ut och som alltid teker hattel futchalån att det futchalån skall inte bara jamvia men jag är skott att gå runt och igen. Och så manglar vi där futchalpolitiskt regelverk. Och så Birgingen och Haraldsson som är med i det största politiska skam i Norge. Det var sitter nekver tinkmen. En lastbilar och en grävmaskin har ordnat där på ett ejablick att det är stor skam. Ja, det var Øysen sitter, sa han Peter, ja? Jag bor klass 13 år, nej. Jag har inte sittit inne. Du har ikke sitter? Nej. Nej. Ja, Stefan Beiner och så Beinta. Ja, det är rätt virkligt för det som byggva konøyten at man ikke funnet en løsning på Birgit om Haraldsson, at det har en fyrbildsløsning 40 år, det er rettelig og virkelig. Og faktisk sørste jeg spurte om en nytt vel ble utskrivet til å være Birgit om Haraldsson, og velnant kunne vi få det på plass. Men jeg husker kommer en vimerking til Eikon Samuelsen, han sier at man ikke får størst inntøk noen. Nå er man parstvis får man ikke størst inntøk noen, men til samstånd som hentet samgången skårer blokken vid 230 millioner kroner i velskøye. Det er en rettelig stor parster av hattelen som de har haft det der. Så det er skiljende at man har skåret blokken vid 230 millioner og samstånd som man har hatt. Og her sier vi at vi må finne til hver skilder hver jo penger i Jesu rutsfellesskapen. Det er det av oss handler i 4 måneder vi at det var førjer vi. Og det er skiljende. Altså 230 millioner kroner. Det er en rettelig større parster av inntøkene som man bare skårer bort. Ja, Beiner. Først da det kommer til Birgit om Haraldsson, så var det så å si at man har faktisk en lengt av lov i Atlant som vil ta som her i underfærens samgånge. Og her har man sett at det blir til 22, og Stefan han har at han maler at ikke noe i 4, og tar på hvertfall grøtt til at pengene var ikke langer, så vannene kan man få det på etter. Og det er vi lengt av lov i Atlant. Det er noe som vi vet i anstående et spørsmål av lunsje, og i halvtid har vi finnet på om at vi ble innkattet i 18 Ølasøke, og det var så i 24, men Tannibjørn hon som ikke kom den. Og det er som heter vi utrørslevæksten underværsangånge. Så er det så ser at vi vet jo alt det at det var korona da, og det var bøyen i Østen fra buskavarandel dømes at ikke alle atter penger. Tøya, vi skulle ha affære av samfunnet alle døgnet, og det som det gjør det så, vi er til middellandet, jeg vet, kom ut ur korona, vi laven arbeidsløse, med et laven arbeidsløse kan man si at det var en fære av budskapen, men man sa i Ørnlondon her det var man har rettelig høyt arbeidsløse, og man røyner at det kom på skjort og jatter. Så, og åttet seg at det var også det inntøkene av voksjøsen kjøter en utrøsning her. Ja. Beinta, så Jan Peter. Jag har alltid ofta snurrat sig om att politiker har fortfarande en realitet. Om vi tar håbyggningen, vi blev vi och höra löktingen ska vi äga gjort den här. Alltså första spätchen till håbyggningen blev sett i första i öltene. Så ofta är det så att här politiker börjar en Värskatland så har de sett allt och lite av. Antingen tog det är uppgörskikt eller tog att de bara vill ha det för en kvanpris och tog bara sedan lagerpris och det kan göra sådär. Så det har också öl området att man också är realistiskt kan hugga bort till vad bygge Värskatland när nu ena för kosta. Så tack. Ja, Jan Peter. Ja, för mig är det oskiljande att man väljer att sända pengar av landet och natt och så som det blev gjort. I morgen så vet man ikke en gang til eller at man nødt til å ta stolen fra avlønnsbilen, eller fra folk som har bruk for avlønnsbiler, tar man ikke råd til at gjøre seg byrgensnivrum her i Haraldsson. Her vil så video hva jo i det, altså, nå er jeg kjipere jo, jeg er venn ved å sindre rotle, men at det er alvorlige greier, å køyre i rom,
skola, bøteskola og skola kvann morgon. Altså, hvor så lengt vil man fære på velferden av folk? Ja, Egon? Ja, jeg har alltid hatt det nok så løy å sette det opp på bandamaten, tror jeg at stolen, eller at gjøre byrgjensen, vi har altså ikke, hun er ikke boet av noen øren ting, hun stender i lengte av lov atlandet, ta landsversk, eller til samferdsel atlandet som vi har, til å begynne i 2020, og så vidt jeg vet, så har vi sett noen millioner av til det, å begynne til 4 men vi har nok ikke sett nok pengar av till nu som det andra på kostnader hon kostar hon står och kostar 22 miljoner i halvtid till var 2018 prisen så det är inte det vi om att det är en ullova som ska göras och hon ska göras tar hon är planlagt hon är planlagt till 2020 så det är alltid är inte i tog att man inte ger henne men att hon nu lever som det går och inte nu sett sportsmassing vitta och inte nu rönta finjarna för Det har chansen. Ja, det har tid av eisen sitter her i flere år og ikke sagt einaste år man sa byrjens for den jo det er veldig Tid har haft chansen. Ja, det vet jeg godt, men det har tid så sannelig Det er jo røpt om det flere for henne. Ja, men det har ikke vært sambandslokkene, vi har ikke sett næka opp til. Jeg råkner ikke vi nækar hever i møtra i Gjørstana, hvis hun passer inn i Ullava. Hvis jeg kommer inn nå, så er det utenfor. Ja, til Jordan, hun vil Gjørstad og han sier om du kommer inn et litt. Hvis jeg lukka kan si Jeg er slett ikke sikker på det. Det er 100% sikker på, det kan jeg godt si at det. Men vi tar gjort en rikve av Ullava i Norge. Man kunde gott sagt att Birgit skulle komma först, men hon stod till 2020 och hon var gjort till 2020. Vi tar just Ullava i Aul och textska skulle ha just startfolk av byggningen till sjukhusen och skannaren och husarskolan som nu är livor. Så vi har brukt nekva pengar här och de har kanske tröst mer än de som vill ha Birgit. Ja. Du har inte tejpat allt för skannaren, men ja. Nej, men vi gör det Ullava. Kan inte lojta av en skannare hvis man inte sätter pengar av till höllen så han kan sättas upp. Vi har sett nudstörv och vi har sett ega pengar av så man kan 800 000 i år som man kan läsa kanningarna skjutare. Så skannaren han ger inte ensamma. Ja. Anfen? Ja, jeg halte til at alle flokkar, nu røyner alle at det skal være rundt, men alle flokkar har sitt avteljende ferier, så gjerne hun ble gjort med ferieprislasjonen 6 fors. Jeg talte etter, i måneden folkeflokkeren sitter 24 samgånge, sambandsflokkeren sitter 94, januarflokkeren sitter 8 ferier. Kjøvelde? Og Kjøvelde sitter 6 ferier. Ja. Så vi tar en chans til å velge nødt folk, så synes jeg at tingene sin rørelse. Man ser at det er lengt gjør Ullava i Atlandet, der har vi ikke hiltet. Man ligger og skumper der fremme og fyrer seg alle sommeltøyene. Så kommer også andre spennende malen i midtelen. Og vi vet hørt jo at mannen fra Asia, Norge og i Heraldsfondet, det var velfunnet der, at han tror i ikke på at Birgit om Heraldsfondet kommer å være gjort og kommende velskøy, og da kommer vi ikke engang nekvar, hvis jeg minns rett. Finer, du har svært på der. Og nok fornuftig å velge en mann, Noring, Kone. Kjøvaldets flasjon. Og nå kommer han, så ser tingene sin rørelse, og som atlas arbeid for at hun kommer og kommende velskøy. Ja, jeg hadde Beiner skal slippe svært på der. Jeg har selv hva hun skal gjøres nå, og en årsaktiv har vi gjort oss lengt til løy at hun kom ikke for en avføren til Tjeju, det var også til at man rærfest til dømmes til Tunnel Nordfjall, og man har også lagt ned husene og husrådsskola, og det er alltid en politisk basgang gå opp og også i midtelen øker landet nå, så at man kunne si at jeg halte det var en tinklimmer til Kjøvald nå. Han kritiserer jo for det er sørste av velskap om at jag fortsätter hon var tapetserad vid norra Ethiopia. Det var kvar för att jag vet inte om det var en kritik eller kvart, men det är en förståelse man ska till allt en politiska baskunn gå upp och ta så att vi tar Tunnel Nordfjall low fist. Tar så gör det nu hade jag att tøyene kommer till nästa och till Birgit som här alltså. Ja, jag också en uttøyelig spurning, tog en gång kött, uttøyelig spurning till det knöll, det är att telefonskjöld och vojskjöld, alltså från avgavist fiskevinn och älvinn, skulle de hacka eller skulle de lacka eller skulle de vara det som? Onkel som, ja, Stefan? Ja, vi talte utgangsstøynen at alle vinner i førjen skal skattas av iveskåte.
och tog vi absolut inte vi på att hacka tillfångskjölten mer. Det är rujtliga hö. Jag alltid helt att man ska röna flytta sig ur en skattarskipan här. Man hittar ett urslit någon och man kunde göra sig kompromiss vid att passa för skatten var progressiv för avsa vinner ett stöd eller grader men att man inte skattar av avloppet. Det har alltid ofta förr till marskattliga avgärder i vinner som inte gagnar samhällen i röv. Ja, Sam Peter. Ja, alltså nu är det en öjlig frier om fiskvinna för tøyna, och tog alltid att här man ska röna varvet att här. Och tar man sig bröjtingar så ska man ta en dialog vid vinnarna om hur det ska se ut. Men det är inte rätt att det bara ska riva skott. Det ska vara tillfångskjalt. Och i alla fall så långt som utländska kapitaler är vinner så nöjas vi att bruka det här kipan av tillfångskjalt. Men i allt man kan gott bruka berg. Ja, jag hade Eikon och så Banta och Jan Peter. Ja, vi talta att det är breiast och här när kommer bära inte mer och ta också om bankar som bankerna har haft ett EU-skott av 30 miljarder det sista 5 åren och där stora företagsnar och det kommer till tillfångskjaltet eller tillfångsräntorna så haltar vi det eisen att här kan man kanske bära synte mer men det är inte näka ekvisligt som vi tar så men allt må spela till hvis vi skulle få ett samflag hänga samman och kunna göra det så gott att de som inte är vi att de eisen får en möjlighet och det ska fortsätta alltså man gör. Banta. Ja, vi ser att några skatter och avgäld skulle inte sättas till värsk och man helst ska hitta efter tömmen intygningsman nu ögna förhäver hur man ska gagna det här månaden bättre i åren man får att ta mer in. Ja, Jan Peter. Ja, nej, vi vet att akkurat tillfångsräntan hon ligger på inte här som hon är nu. Men hinvägen snackar man om halt för boskapen och något annat så också vi att ja, man kanske ska förhitta ära vägar runt det också man kan göra innanför allmänna stånar och annat. Som till dömes att lägga stånar samman och det är ju på tal att är det stånar som är under 20 så kan man ta. Men här är viktigt att stäffästa att tar stånarna tar pjöst inte bara att lägga mysigare röst. Någon tar kontakten så att lägga ära sen som ett land här i Klaksvik. Ja, så tar jag rationaliseringar och i allmänna göranon. Ja. Ja. Anfen? Ja, jag har alltid inte att vi skulle hacka tillfångskjölten mer. Jag har alltid vi skulle begynna att hitta efter för egen dår och fest. Politikerna har bøylet så avskan av de allmänna fyrsittningsna. Här skulle vi vara helter och hitta fest efter. Och jag har alltid inte av pjøs av Ben Arab och fortälla om vad skulle göra det av Valter. Det har ju politikeren själv här rikt till att finna ut av. För jag skulle vi göra för att få mer. Jag tycker inte på att man snackar om en spärring i allmänna grön i Rösland. Men det snurrar sig också väck att finna till lösningar. Så att vi får mer valuta på 14 kronor som bruk. Så nej. Skjuter upp allmänna spärringar? Jag vet inte om det är spärringar. Jag har alltid bestämt att säga att vi skulle få mer för kvar kronor som spud in. Ja, så. Ja, Beiner? Ja, alltså i fjör så kommer 25 miljoner kronor bøyløs inn til innførskjalt. Og det er omframt allt det som vinner annar betal i jøkken, vanliga skatt, parsavskatt och vinnermusskatt och så vidare. Så att är alltid att det kommer av mörskon outjust och det vi tar tvärs så vi tar en intux ut en utrustning vi ser östen till och jag kan välskra vi tar det inte till att vi skulle ha en outjust stake så vi inte lägga flöjer jöld och burgaren och hick med utrustning så är det några ting man kan göra några byggnader brödingar så ser man för kanske så med det bättre tjänst för färre pengar med andra har var större under så att det går vad han väg man ska hitta. Ja. Egon? Ja, tar vi tar som att det är vid det allmänna så är det viktigt så att det är vid alla tunna efterhitta till allmänna skipanar och här börjar vi under Lassla och Janarfloss som vi börjar i toppen någon. Så jag vet halt att vi har mycket tal av landstorsfolk och elraven så vi vet halt att hvis man ska rationalisera så må man börja visa själv först. Man kan inte förlanga det av öron hvis man inte gör själv.
Och det som vi vill göra till att man ger enfaldare skipan när man kräver omsidning som är dubbelt. Man har nämnt forskjellige ting som man søker om og byggeløyve, matrikulering og forskjellige andre ting. Men enda mal er viktig å få meira borsjord til allmänna til at vi har en øyelig stor trobleik i fremtiden. Jeg vil komme mangla som jeg folk innenfor velferdstjenestene. Jeg tror nøyest vi at gjøre det skille godt, einfalt og ikke dobbelt funksjon. Så vi kunne gagne ut orskene til det som det vil bruke for i fremtiden. Samme Peter, og så Stefan. Ja, jag har alltid snackat om allmänna sektorn som jag kunde in ju nu och man snackar om att börja med sig själv. Så är det rätt, ta det är större och näka som inte avverkar det. Men till döms pensionsåldern. Här häcker man inte sig själv. Man vill ha pensionsåldern upp till falschen men inte till politiker. Här häcker man inte sig själv. Så att jag kom in att det är vi tillfånges jalten. Här ser beinare vi kommer mörskon till inte som tojer på att vi det kommer mörskon vi tog. Jag har alltid man öra sätta samma vinn och hitcha efter hur det betyder. Vinnarna ska följa sig trygg. Gång det motor så ska det allmänna tracka till. Men så låter det gånger helt gott för vinnarna så ska vinnarna göra. Vi vill gärna hacka pärstaflaskatten upp att 22% som vill det vara naturliga. Och så skiljer vi slett att prata om lytel och större pärstafällor. Det är 4% vi snackar om och det är nekv tjattheim som känner nekv och till lyte tjattheim som känner lyte. Jag har själv en lilla företag. Jag betalar glädjligt alltså 4% jag tror att pärstafällaskatt. Stefan, så för att spekla runt av ett ämne. Jag har kört om tillfångskjöltene. Så man minns till att mannen som talar en pärsta och tillfångskjöltene. Og jeg vet at nekver tjener vel i offshorevinnene, men det er også nekver som ikke tjener så vel. Og her tar jeg mot hjem til sannlig at mørskene, hvis man skal bli vi, at hakka tilfångskjøltene. Og så alltid det kommer til fortsattstyrningen annars, så har vi rått ved øyelig røskaffær rundt vi som plenklipper noen, og man talma, utraskelvøkster, talma. Og det er å få en øvelse, men det kan man bare gjøre til visst. Jeg har alltid at man må ha større dirve til at sette utødslige tiltak i versk, som kunne sperre noen kroner, gjøre noen nøyskipaner, og så framvis. Og også ikke et stålskipaner som faktisk slett ikke særlig kinsammer, og her har vi til flasjen til dømes vursta det grønne stolskipene som har kostet landskassan om 100-tals millioner, og så kan man spyrja seg hvordan sosialt rett var det å gjøre det, og hvordan lengt det er over flott dere, det grønne kaosene. Så vi må ta det her og sin større dirve og være mer skeptisk enn kan man gjøre det. Ja, takk for det. Så også jeg at vet om det er noen spørninger ut i salen. Ja, her. Helt for, ja, men det kan Hannes først. Ja. Røys ikke gjerne opp og... Ja, hallo. Hannes Hansen. Da jeg hukte etter så skrånene for den funden kvalt, så ringte jeg han, jeg skal ikke gjøre det, velfundet klaks og fyra der er en valg, ikke et år om fiskevinn. Det er helt vært sin løy, og han sier til at det var til velfellet en yngste der. Og jeg alltid har vært sin løy at man ikke tår å snakke om fiskevinn i klaks og fyra der er en valg, så borde man helt ha ställt upp i havn. Men det var inte det som jag skulle snacka om. Det som jag ätlar att hända samgången som sitter nu och så satt för nastsöjnast. Nastsöjnast tog det 25% av svartskaftet, 25% av sild, 25% av makrele, 18% av barnsavnen, korta uppesöle och resten för till vinerkänningar. Hese för atlet är det samma. Dennis Holm var fiskarministeren. Och det är atlet helt stora show, men det enda vi tog att det blev en singulär lovgjord som rakte ett fel varjon till okkon. Och vi brukar alltid inte frier in jocken samarbete. Vi bara över samman lekvar. Det är inte frier. Vi ströjar oss kvant det augusti komma vidare. Vi får minka om flottan nu. Så i samgången sitter nu har just en lov för ett fälla och en person. Jag ska bara veta att det kommer till valten nu hur så kommer. Vi är några just vi att det här ett laverda som det är. Tack för det. Ja, og i tøtslige spørninger, Sam Peter kanskje først? Ja. Han som jeg har sett sammen, takk for tøyene, er veldig tøy. Barentshavn var det. Det pura grått att vi skulle hitcha på alla som fiskenlökarna kjolt om det frier. Nu tror vi det var purasta frier, det man ju helt att säga. Särskilt ösen tog att även inte blev tidsi upp här i Klaksvik som mer fiskenlöst där.
Men sjåvande skal det hittas upp alla lovgavnar och hittas efter och ingen ska vara vidgjörd som enkelpersoner. Det ska vara vinnaren som är vidgjörd och vinnaren ska vara lika stilla. Ja, några annars som är hoa Sverige här snär, som han säger, Beiner. Ja, vi talar kvar för att det här brödningar som blir gjorda öja enterskåast och inte minst det vi löjves tygar skojen till att det var så här vi tar vi gjorda en annan lovgave så finner vi den lovgave som är 12 år löjver. Så igen hända sangången kom till så här man omgång då ändå nu jag det och det bara minka och man har helst några lösning på vad man ska göra. Så vi talar kvar för att man har för lösning på det så kött som att någon sangång kommer till. Ja, så du snackar om att få löven upp att det. Lövstöjna. Ja. Ja, Anfen först. Så Jan Peter. Hvorfor spør ni snavnos? Jeg kjente til at det jeg sitter selv, så jeg selv tar i, jeg kjente ikke selv, det var nok så misfornøye vi, det var ikke instansmentet. Men jeg halte til at hvis man skal svære på det så halte vi skulle alltid ta det hitja, vet om man ikke gjør skøylageren i Kipan. Man skal omgående være så stolter at man ikke kan fære trommatter, at det ikke det nå en lovgave som diskriminerer en part, eller venter en rett, så det som det og det kan lova, det tar vi vel for det ikke på. Ja, Peter? Ja, jag bara man ska säga att fiskvinnarna har alltid att ha trycka karmar att viska ontor och det är så skiftande i alla tojerna. Det har varit man på priser och fisklöver och regleringar så det är allt för näka jag vill arbeta för att fiskvinnarna nu går att trycka karmar att arbeta ontor. Stefan så Ekon. Ja, det betyder valtar större frier runt om fiskevinna än att det hever värre. Tåtåan är inte så ekvistlig. Men akkurat detta törsligt uppskott som hans var stil. Det tog vi i flosjen inte ont vi. Vi har alltid att man kan skaffa ui så längt vi antitrustreglerna. Och här tror jag att kan säga att vi inte viska för att fiskevinnan och alla vinner få så stöva karmar arbetar under som möjligt och här inte vi att vi ska för att fiskvinna för längt jag löver att vi ska under så läsa att horen lägger oilöver inte vill coach. Det är Aramal. Ja, det är väldigt 12 år och det är något att få inte utgångsstöd att arbeta ut fram. Jag har ju ankar flockar här ta så man kan till dömes Aramal i upp lövstöjne. Är det några som vill spela in till i samgång och sammanhang? Är det några ultimativt krav eller vad så? Men är Punkt 12. Ekon. Alltså det som är alltid viktigt innanför fiskvinna det är att vi kommer in att vi får en skipan som man kan få en breja som ju om ta också sälja om ens vägjölten och det som man gjorde vi älven det var att man fick en breja som ju över samgång och anstå folkaflocken var gott nog svim med samband med vi här man fick en skipan som är galtande till 2022 och man eller 2003 och tack mig ut det som är alltid viktigt är att man rönar att finna några ting som man kan få en breja sämja om så det frier. Och det kommer till löjvestöjarskaj så var det 8 år i sjöfondslån som vi är och ta var det många grejer fätan. Att det kunde man leva vid ta. Men vi har visst last och kom fast i 8 år. Kanske kan man mötas av mig in i mellan 8 och 12. Det vet jag inte, men det viktigaste... Ja, det vet jag. Gott och dåra väl att rockna. Vi har inte så värt inte värst. Men alltså, det viktiga är att man röjner och går att finna sämjer som vära från en samgång till en ära. Det snurrar sig om bäg fiskvinn och älven. Beiner. Ja, och jag utgångssteg 12, men nu blir bläskörna blir semingsmävrer, men jag vet inte om man kan bruka hatta. Men det som tydligen inte tycker på det är pura grått till att det som inte kan hända det är att man sa att vi testar shade har blivit uppsökt och man inte fann några lösning till deadline och det som hände där var att alla nöjlöver stega upp man gör inte några nöjlöver fiskfinna och att samma mentest fiskfinna inte på samma sätt så det går var öliga tydligen med chamma fair heter på plats. Tack. Ja, var en spårning rätt, Jakob Paule? Ja, jag spårning rätt. Ja, så Peter. Är det traditionellt under vet jag att förhållt vi här som blir nu då nu snackar om skipa. Och nu är kostar vi skudar alltså med är och ringsland där lägger prim så fasta rum på brunnen.
och det stormar räknon. Så kan vi kjelet. Jag släpper inte några för elväcknon. Ja. Ja, som Peter Grøyer, Birgingen om Haraldsund, kvart det onkrever in i att men hon ska på annan listan eller så. Hon ska gerast efter man röna från att göra efter 2 år Atlant som ligger nu till sig tjej. Alltså hon gör det tjej ju. Eller jag säger att det vi skulle hålla oss till. Vi skulle inte bryta det. Vi röna från att göra det till. Jag håller jag som vi har sett att centra pengarna till tjej men inte så nek. Ja, vi tar bara runt det så minnas vi det alltid på band. Jag spår Peter, visst? Ja. Ja. Jag må befora jag vill jag vara lackmar tidsan ur Atlanten. Då är han som ska bruka 32 miljoner för att få sig bridgingen på plats. Han borde slash finna arbete. Och det är att hälften av våra verksamheter. Att det kan aldrig en lön kosta 32 miljoner. Anpaga lossna för mig. Anfinn först och så Banta och Stefan här och så in. Ja, i allt. Skillnat. Yes, Banta. Jag spår ner om man hur kan ladda vara. Vi har ju att säga så här myntna och här färra folk om romsorg för dagen så är jag ska låta här ha en rättligande rävfästning. Yes. Och Stefan? Ja, sa Peter, 32 miljoner, det är faktiskt lackra läge i sambars landsturen om det. De spurte ju om det här fyra, så kom man upp på gård 3 miljoner. Och jag ska inte hantera det här stå till om det är längt för sunnare eller inte. Men 32 miljoner, det är öj man att få plats för en här längt jag lov i Atlant. Och det vill jag veta sånn att jag vill ska fyra. Ja, tar grön och blå här ivre. Hvis du enda vet ikke om? Ja. Ja. Ja, jag har alltid att det tar vi varit när vi här alltså inte och välfunnet så tar man hört föräldrarna stand och snacka om att det sända barnen till så skola och hur jag har fått det är och att det regulärt bryter i rum bridgingen så alltid det kan bli försökt. Så Great Halla, Haraldsons Bridgingen var gjort i 2020. Ja, Men det var en spurning jag tror. till vad var en spurning rätt? Ja, Vad spurning jag tror. Ja, Kogvald, Sanna Dalfas och Kon. Birgit skulle komma i jar. Men det som jag också säger om det vi till snack om pengar och stjärnas avfärslarna blir kort ifrån för ett IKEA-skap som man smugglar hem. Men landsverk kan misshandla förska pengar som där har gjort i sådana kvar vi glaser och vi har pickningen och så vidare. Hvor färd och onka avlägningar för landsverk? Ta strandförstår mista för att IKEA-skap. Ja, vi snackar om en stone här, landsverk, Beiner och Fist och så Egon. Det är det som är galt vi tar bitchverskatan som vi har det. Det är det att här är en snappert. Tyvärr. Alltså det är östra ölla frustrerande jocken politiska skipande till att det var ju så att det är slash några grå kurapper där att man får gång för bitcharoi och ta lite stonkon och skilt nå tog. Vit. Ja. Och då gör man som vi nämnde vi Janne att man har ölla kött att finna det av hur man skipar allmän bitchverskatan framåt så som var för grått staffas kurapper now då som var kommer man ska för efter dagen efter det här visst det ändrar. Ja. Så Egon. Ja, det har varit arbetat vitt i att Gosman skulle skipa byggverkatlander av Nudjon. Jag och Beiner har varit ute i arbetet. Lagmar är fyrt, men det var inte livet vi för. Man är inte, det var klart, men man är inte äntliga just alltså funnit till äntliga semina så det kunde sättas i verk. Men jag vet inte allt klart och är en väl blev utskrivet. Det har varit arbetat vitt i nog lunch. Ja, Jan Peter. ja, jag har alltid att det är det man det är något som man får oss på plats det är så mycket pengar som färre utgång vinter för att han affär och det är alltså också skattekrönor så det är helt säkert som man får oss på plats kött. Ja, så halt jag vid jag vill lukka banta löve först så halt jag vid stäcka vi häst ner. Ja, det som jag säger, Jan, är att det snur sig om politiska skipan, man var realistisk att det är för under byggverkatlander. Vi tar om havbyggningen som börjar först i ölt ner. Vi kunde också ta döme vid glas, ta uppskådene blev, eller tillbøyene blev läten upp. Så för att minnes var det öll haggre än det som politiska skipan har sett av.
Och politiska skipan stäcker omgående upp och säger nej men här har vi inte råd till eller vi måste sätta fler pengar av. Det går bara gångt och så blir man bara vi och köper fler år att äga så först och främst alltid man måste börja att sig själv om politiska skipan som ska vara realistiskt i projekt för gångt. Ja, anfäntlarna stottar sørste vimersking. Ja, jeg har selv sitter himmelen bor i Gårdstøysene, da man har fortalt politikeren hva verskatlandene kostet. Og det er øyelig ofte vært til at det ikke vil lortet etter, om man sett måned med nye ut, ja, hvis man har fortalt, for jeg får ikke fra början av hva det kostet av, så har man slett finnes til jøkken. Og det er bare en realiteter, men her må vi være grunnleggen nekk bedre. Jeg synes som bitchføringer av flere verskatland. Og jeg vet at det er tilfellet. Ja, man sett minne att man vet att man får shit jök och så man bara ta till att natter och ta begynner man att pojka. För jag säger skor här nu arbetarna och det snur sig efter det här. Smittligare skipander, enfaldare skipander. Ja, stora bitch process nu. Ja, bitch vinnan vet hur man ska störa processen. Tack för det. Tack för det. Detta var första omfär. Vi får alltså igång vi ta nästa omfärre som den rujusrattaliga stövan och flockarna tar skipa sig själva för vi alla evner tåsan och vet inte om det var utskiftning i ett lagostigt skipa det kom vi får en halv minut till utskiftning. Stegg, som sagt, at når dette evne så har det stegg, og jeg tror vi at så er snart som tjatje tar gong så vel, at jeg tror vi at vi enda vi kommer ut i klokken 12, er vi rally og tar hokse. Hallå. Vad är det? Ja, det ser ut til at vi er klar. Vi får igång til vi nästa evne som heter Rujus rattaliga støvan. Og jeg husker at Lukas som det första evne någon så husker jeg at tid som standa för första fjärde kvällt att hit få lucka en minut att presentera det själva och ta så och lucka överordna om kvittet är ju i politik och vad det att arbeta för alloktinge och som sagt tid som har presenterat det kan till släppa undan men åtten skala först. Tack för det. Jag är i åtten skala istället upp för Falkaflotchen. Hvordan jeg kom inn i politikk? Jeg kom inn i politikk 7. januar 2022, klokkan 1:30. Og de fleste kjenner søvna. Jeg ble oppringt der dagen 4, så 40 timer åren visste jeg ikke om politikk, og jeg ikke idé om at det skulle ende inn i politikk. Men det har jo vært i 4 år. Vi vil jeg virke 4 at vi får øyne fruer og fralser førger. Vi ikke at folk skal trøyvast, vi ikke at stimbra om motoren og i fargen som vinnan, som det som gjør okken, eller som driver det som vi lever av. Og vi ikke at sette familiene i sentrum, i middebelen, og gjøre familiene gode karmer av virkonder, til familiene i tjattenen og det som virkelig har trytning for okken personligt, for okken som mennesker. Så vi tar nekv imsk på hjertet. Ja, og så får vi over til Janar Flotchen. Ja, jeg heter Olar Nypo, og jeg var ikke da morgknappelig den 28. det kom på i politikk, men og nå har alle steg å snakke om Birgit når Arne slapp opp. Så jeg var ikke hva jeg skal si langt. Stevneskans Janar Flotchen legger opp til at vi skulle ha en tryggende gjeringsdag og radlet heim. Det er alt år som alt som har familie og hus og bøtten, det er alt skilja det, men hvordan får man det ikke? Og alt skulle ha en fremtid i fargen, og alt skulle være loftet at det lå vi gjør stort først, og alt skulle kunne arbeide og regge vinden, og alt skulle gjøre sutt for å kunne ta arbeid i fremtiden.
Det allt man kan säga för halvlagt år, men jag tycker själv på att vi kunde göra det. Och Birgit är ju sån fyllt näck. Hon nu steg öle över brettan nu i länga tog. Och jag snackar med en av Kalsøyden. Han säger till att tar finns alla vägar asfaltera att drottningen är skönast. Så jag vet inte om vi får sköna sjövafallen. Att du kanske finna något Birgit vid drottningen är en av sista för. Men jag har ju inte annat lägga sig att. Jag kanske Fredriker ska bjöas till här och sånt där. Det är möjligt, det är möjligt. Ja, har vi kött. Kjallstøre, Sylvia. Ja, kan det inn, og takk for at det kan være i kveld. I Jøkken og Løyve så har det vært två ting som ikke atler mer. Anna var sjukrøkterforeninger til atler mer ikke, og hit var politiker. Men Løyve vil det annerledes. Folk finner meg til at lese sjukrøkterforeninger, og mer damer helt almindelig vel til å starve. Jeg er nærmere sjukrøkterforeninger, det har skrivet allmenn av Facebook nylig, akkurat vi er funnet sjukrøkterforeninger. Her har vi lært at samskifte er alfa og omega. Hvis en syklinger skal ha det godt, ta fra til at han innlagt ut til som vi er ut, så det rettelig viktig at alle de som er rundt om vi kommende vite det som de skulle vite, at vi forstande det som vi skulle forstande. Til neste, jeg tror ikke å være politiker, men det ble helt ikke så løs. Og det som jeg har lært, så jeg kom inn i politikk, det er at det er forbi ut til samskifte, og i midtelen tar viktig gøyraner. Nu det har vi landsverkskever på tal här som och här alltid jag snä syra delar Adlo bridgen här är ett gott döme och på att här har byggningen sikkert också ett annat gott döme och på att man samskiftar inte vid att ta som arbete för byggverkskatlan och så gör. Så det är ju så det ösnä som jag alltid att absolut att ska vi och en samgånge själv ta i väldigt liot. Det som jag också att är det viktigaste att jag mer hvis jag blir vald in så är det trycka mer att jag vet vad som ska vita ta jag ska vara vitlig avgöra och att samskifte vi Jordan vi alla vi kommande till att se och sälja vinnan och fiskvinnan som vi har haft upp här och som inte släpper över ett ämne i kväll. Det är rättligt viktigt att vi politiker torra affärer och ett öppet och ärligt samskifte om vad blir till och vad inte blir till. Så vi må öll visa samfällagssinne och vi må öll bära detta landet samman. Ja, Eirikur. Takk for først. Ja, Eirikur, Tjavalde. Ja, jeg heter Eirikur Jakstå, og ja, jeg er Tjavaldsmauer. Og jeg har vært på politikk i Sindrive 3 år. Jeg kom inn som væramauer, har tatt 18 sørste vel. Og takk for min fortjernevntene. Det var et øyelig avhørst at være ui tøy. Så ble jeg allmanna og mentamallarare. Det var jo i nesten et år. Og så ble vi tilfunges og vinnermallarare her rundt røstene fiskmallarare. Og det var noe som jeg var øyelig spent og pausa, øyelig nek fram til hva for ting skulle gjøres her. Vi klarer å neka, vi klarer å endre noen fiskvar i avtalen her så framvis. Men så klarer jeg aksel ikke mer og gippa jeg til hus og skriver jeg vel ut. Så det er nok kjettere, men nå må vi køyre atter og komme videre her. Grunden til at jeg er på politikk, det er ikke noe som er kommet knapplige. Det tror jeg at jeg halte førjer skulle være et kjølste utland. Jeg halte vi skulle gjøre okker ekne avtaler vi høymen. Vi skulle viast av okker ekne vire. Og tar vi gjøre bedre avtaler vi underland. Bare hvis vi tar okker fiske i utflytning til dem, eller det som er fiska vörer som hållt här i alverna. Vi så utflyttar vi mittlen 600 000 tons av fiske kvart år. Får vi 1 krona eika för kilo vid bättre avtalen så är det mittlen 600 miljoner trätt till Lockon. Jag kan gå på vi och jag kan se 8 trätt och det är att vi var då tja udatarsamband förra för några dagar sedan. Här ser jag skriver här skulle vi upp i OL så är han latte väveren till att bli ett kjolstort land. Allt annat är att höjmen ska brötas efter Ockon. Och så stannar Bjärsta Osberg och Elisa Schiberg att stanna där och Bjärsta och mest som tar i en och säger att jag vill släppa till OL. Jag vill ha möjligheten att komma till OL. Och är så inte det värda så lös att hvis du inte helter hvis du ikke helter at førjer skulle være kjølstort land og komme til OL, så er du i møter til førske håndballslandsen. Ja.
Ja, öll känna banten nu, så vi får över till Asano. Ja, hej dit. Jag heter Peter Asano, råkner inte vi näka känner mig, men halve japanare och halve svunninger, uppvuxen i Tokyo, det var Hamsens största bojor, och nu jag blivit förlovad i Svunne, så att ja, jag vill bruka mina som man säger erfaringar här från Japan, och nu säger jag till att fiskvinnen blev inte nämnt, men jag arbetar för att ha handelsavtal i Japan, och här är nämligen vi fiskvinnen. Och så har det med förstås någon, det är för nek för avfatta vattnet, det är färja god, det är mamman välja, vi må hacka föjtale, nu kärlek jag kanske från folkaflossen, men hvis familjen har det gott, så har föjtale det gott. Och det är mamman absolut välja och styrka familjerna. Ja, tack för det. Så helt tack för det. Ja, tack för det. Jag också jag spyrja en spårning till dig öll. Tas så ut i hemmet att storvälten spelar vi musklerna och i mån till tar rutschrattaliga avskat att det kun gustit huxa om rutschrattaliga stövarna. Jag också kanske sälja skulle vi standa samman mer vid Danmark och Grönland eller hur skulle vi manövrera och ut nu jag vill kan vi det ju. Ja, det var allt uppe så jag hade vi börja bara här i. Skål. Ja, Sean, vi skulle vara uppmärksam på hver gång fyrs vi hemmen och fylka vi och tog. Men vi har varit en gång nu så jag vi finner hemmastorsläona här som vi stöv och har arbetat fram emot att bli en självständig show. Och det är ockara stävne. Fackavlocken hävdar som stävne att färger skulle bli självständig show. I färgen skulle föringa råa. Och jag halte inte att vi skulle slinkra av tog kausne. Vi skulle hålla fast vid tog kausne. Vi skulle arbeta fram emot det i malen. Ösni ta brytra sinter runt om oss. Så absolut halte jag inte att vi skulle låta ta att det är sintra turbulens förstyra det att vi inte att vara självständigt land. Jan Peter? Ja, alltså jag halte att det är självsagt att vi då är att styrka om rusfällskapen ännu mer och särskilt i ösnya av varje politiken. Men det är också en tydning av mycket för oss att vi släpper vara vi och att vi får mer rättande till det. Och då skjuter vi upp i samband med att vi vill gärna modernisera rusfällskapen. Och det gör med annat vid det att vi bygger då lyckas som två skolor kvar vi vill ha den förska parten här som man häver med annat allt och mittelsjøva avtaler, handelsavtaler och fiskevågavtaler. Och så ösne det som lyckas som vi vill åkon i förrjun innanför vägpolitiken. Och så har man hina skolorna som lyckas som mera fyra det som vi vill Danmark och förrjun och mera ut här som suveräniteten är. Och till inte lögna att vi skulle inte hitta så jävla längt när få viker att tror i tojorna så såg vi hur så pressar i Grönland var då. Och det är inte trycklöjt ut i att vi inte kommer som så tog alltid till av allra största tydning att vi tar till allvar. Och så kan anker säga att det är rasselpolitiker. Det är alltid slättisch. Det är alltid slättisch. Jag har alltid lyckats större rasselpolitiker att tillstånd och säger att vi inte kan släppa vid till OL. Det är fördömer som är kvar i Charland till sloppen vi. Så det är sannligen just en rasseldömer. Olavor, så Sylvia. Ja, så vi är parsta NATO. Vi är parsta en naturlig parsta Västerhaven. Och ta Grönland blir högt så skulle vi avgörst stanna samman och stola Grönland. Och vi är ju en fällskap nu, men han ska dagföras. Det är så rutsfällskapen som Mette Fredsen tog sig om. Han kan ge oss nästa större utarruts politiska höjmelder här som kan vara gott för fiskeutlåtning. Ta föringar själva kunna förhandla sådana sattmalar. Så att det är inte ivast att vi skulle hålla till Västerhaven. Ja, Sylvia. Ja, det är inte dualistiskt att det är vi att vi skulle vara själv, men vi skulle vara samman. Jag är också särskilt om att ja, vi är självstörre, vi är självande.
fyra att vi skulle vara själv, alltså inte vara ett kärland, men att vara självstort land, och som nu så det i Rujfällskap någon. Men akkurat som man kommer in här så blir det mer och mer grönt för oss att i geopolitiska planen att vi kunde inte bara vara ensamma, så att det skulle vi ha ett eller annat samband och samstarv i andra land. Och där vi ösne fyra och i Kjolstörnen. Själv har vi varit ute och kanske varit inte kontroversiell i Hesson Malnon, och jag vill till döms är en kommunväl och i förut skriva om att det helt att vi skulle i ett norrländskt samstarv. Och i halvt själv att hese London här norr, det skandinaviska London standa så boskapar blir rättliga störst och väl, och i visste så jag vet hade haft en nekva för en bättre koalition och kanske inte större vald hvis vi var samman som skandinaviskt land, och i östern fyrtjekta finns England och på ett som där är utanför ES. Ja, Eirik. Ja, tannstøvan som i heimen og tann uttrykklægen som og særlig at de tingene som hentet i USA, øsne, det gjør til at det stender bare grøyer enn nærkere at man nøyes at ha en sess vi bor sjølver. Til her, man er her som avgjørende av artikler, vi skal ha nekk mer samband, vi skal ha samband vi alt møvelig land i verden, og ikke bare vi åkt. Og vi skulle ha godt samband med de landene som virer alt kjøver lov. Det øyne de landene som oppe i NATO. Til tannveien til her vi skulle være, og til tannveien vi skulle fære. Da man tåser om, hvis vi skulle huske om, at hvis vi kører rasselene forut, og tar verer krutsk, og så fremvis, så vet vi at det ikke er som kommer hjelpe oss. Det har vi sett, senest, det var et hømskrutsk, det var det bretter som kommer her, det var det samme, hvis det ikke skulle hente, for ikke hente, men hvis det her på, så verden til oss, ikke Danmark, helt til hinveien, under 17. hømspartiet, da så vi ikke til det for en krutsk var li, og til føringer valgt løsning. Da kom der ved krukskipene, og sørger for at vi ikke skulle fære nærmere ved. Det så när støvan til okko, og det som henter i Grønlandet, det ikke så underligt at det henter at amerikaner viser av for Grønlandet på handamaten. Det er venner vi å selge odjar til ånder. Det har gjort det før, og nu sier de, ja, men det har ikke hemskortet, og så sier de at her okkur, her en kjempestor odj som hører til Danmark, så sier de at det kunne vi kjøpe. Vi har før kjøpt odjar fra Danmark, derfor er det gjør det nå. Det er det negbeter at man et kjølstøtt land, man en stator, hvis det nå onker interesserer okkur, så sier de at korsen her sender førjer, og så spør de okkur, og så sier de at vi er et land, og vi er part av NATO, vi er sammen vi Nord-London, vi er sammen vi Vestrøm. Ja, Beintan? Jag skiljer lite här vi ju som faktiskt och tog som att vi skulle få dessa höjmiltnar. Så vi oj dessa höjmiltnar det här är ochkara land, så vi skulle bara kräva det och se det här är det som vi gör. Vi har ofta sett i politik och i idrott och i vinnarlivet att vi må klara oss själva, vi får onga stol och krascha ur ES eller Danmark in så har vi sett att vi har haft med att bli en bojkottare, och vi såg ju för idrottare folk släpper inte att ta lot imsa stenar, och vi hade alltså hur skulle först landslig färra till OL som ett challenge, alltså ta på förra så sjön skulle de släppa till. Så outgörs där vi skulle ha en shotstova förjar, men här tror jag att området jag säger vi skulle ha ett samstarv och i norra rövon här tror jag att till här vi kommer långst via samstarva vi ånder. Och så att säga att nu är ölen jag tar sig till om Grönland, och nu är det breaking news och danska milon har de förmanar och det har sent danskar reporter upp här att fortälja om vi först att häva Grönland ju så rätt. Men det som det ofta snurr sig om, det är att danska milar är uppöster om att det danska rujtje ständer till att missa 55% av landafröjlig ökningsjassar. Det är som om att ökningsja av vanliga grönlänningar inte fyller så nek, men mer att ökningsja av danskar har missat 55% av danska rujtje. Så vi skulle själva rå och själva, och vi skulle inte bara sitta vid bordet, vi skulle sitta vid bordändan och ta alla avgörer. Vi vet bäst att tjänar och avmal. Ja, Asano? Ja, sjåvande skulle vi takk for Rujtjesfellesskapen, og jeg råkner vi til å øtle samtidig vi at vi til ikke nøkter vi at nøyverande støv i Rujtjen. Vi skulle ha 8 Rujtjesheimelter, vi skulle ha flere handelsavtaler, og til dem som nevnte Japan, og vi kunne også prøve EFTA, men spørningen er at vi skulle ikke løse, det vil si vi må skifta vinter, kanskje skifta skrekkvar, kjøpe noe bil, men vi fer ikke ur hus nå.
Det är man ju vet. Vi skulle tack för Rudgesfällskap. Och vi Trump, ja, alltså han är ju inte nämnt förr och USA för nog inte uttäcka förr, det är ju onka money för amerikaner. Och USA för helt inte läpa Grönland, ta samman ut till läpa Iran och Venezuela att det är inte samma reaktion mot Grönland och Trump för att väckna 18 november så att det hade inte vi skulle resa för Trump. Att vi skulle bara fortsätta tack för Rudgesfällskap. Ja, jeg halte at jeg spår en av sånn semje her til løyka sambandslokkeren som tåsar Danmark høyt eller opp, eller hva det er, og henne sinter så mer i parstug, må de sagt. Og til så ikke vi da også gjør noen tjatje om tjauarsemjene. Hvis jeg løyka feidikene at tåsar sinter om tjauarsemjene, hver stilt at det er noe mot til det, og bei nå er vele, og 18 vele, og hva betyr dette? Kunne de letja teksten ut av sinter fyrir, hva betyr tjauarsemjene? Hva skulle vi nå? Prøva 8 først. Okay. Jeg halte at, som sier oss før innleggen, jeg halte at vi har vært jo en tilgang til lunsje, og vi da er blevet vi, er vært jo i tilgangene fram, og i møter er blevet en selvstendig tjau. Vi øya lofta tog som danske statsministeren, Mette Frederiksen, sier, jeg halte av 2023, ta i hånd faktisk inn i A-hesten her, at det rette samband i okkara middelen ikke skal være en rujtjesfellesskaper, men en rujtjafellesskaper, som annars en sambandsløk med røysning være ute vi for noen annen så igjen. Og jeg halte at løtene kommet, tar man i de politiske skipene øyner største, samband i rocken vi faktisk øyner øyner, til å si at vi ikke ordentlig kvæter i øyner vi, til å vite hva det går ut på. Så i halvt där borde være vi og funnet ut her hva det går ut på, så hadde vi et halvt sikkert steg sterskere, og det var ikke litt for okken som tjau, at vi fører ut og stod som øyn medover, og i en sånn samrøying, som faktisk den danske stjøttenen hever halva vekkene lagt opp til at vi fører under. Og jeg halte at vi skulle samrøse i Danmark om en fralsam fellesskap i midten landene, og det det som ligger i korsene. Ja, Peter, det bare tid som ikke har sett jøs, eller er det øvet? Nei, altså, nu var ikke så veldig følelsene lortet i utvarten, men jeg halte til at dette her må være en tjauer avsemja. Det er ingen som samter om, det løsning, det ikke løsning, ingen forteller ordentlig sannlig, man hører bare, nei, det kanskje, og kanskje ikke. Vi pura grøy i akkurat støv, og til det vi vil arbeide innenfor grunnlovene, og fer man ur grunnlovene, så har man lost. Det akkurat pura grøya støva, og det altså det ingen, ikke en gongt forskvinnan og i tjauveldet klarer å svære på hva dette for nækka. Og han er spennende, tror jeg, jeg vet ikke om hun er bunt igjen, så stram og så rundt av krosjen til vi innan flokkene, kanskje. Ja, eller først? Ja, da vi jo en fellesskap som det er, og her grunnloven ligger til grunn til på en, og det som javnarflokken ikke til takk for en rujtjefellesskap, så er vi kom å få bojer heimilder, og det er det som jeg vil alltid si for at okkara altså det som vi uttrykker okken ut i heimen. Og her det er det som det kjører som jeg vil mest for okken. Og det så affære ur rujtjenon? Det ikke som som man sier sli i støyen her på en, men i første syfte det å være ur rujtjenon. Ja. Så ja? Ja, vi... Her sparen her mange navne, Tjauarsemja, Løysing og å være kjølstøt land til mester for okken til samme. At vi ikke gjør kjærland, og akkurat som Banta sier, at vi selv sitter vi bor endan og tager avgjør vekk noen ekne land. Og at det skal være en semja i middelen tjauer, det ligger også i årene, så vi i samstarve. Og i øynene etter årene samstarve. Om det så rydtja fellesskaperen vi tar imot Trimon, Rujtjenon, Grønland, Førjar og Danmark, eller om det er noe annet, det er alltid jeg vet, altså, selvvandig det først til, altså, så langt som det ikke er noe annet. Vi får ikke ligge som et lød i Atlanterhavnen, til så kommer Trump eller Putin. Ja, Eirik, er du her? Ja, vi Kjølstasjon, vi samt vi Åtna, vi samt vi Olave, og vi samt vi Silvia. Og jeg var kanskje også grover vi sambandsløsjen igjen om etter vi, og alltid jeg vet at jeg halte øyne vi førjon tar i teier. Men, og jeg øyne øyne glad over fire at
at formaren i sambandsflasjonen, at han nu börjar bruka uttryck som spennetrotjan bliven for trång, da han tåsar om hvordan rujusfellesskaperen i det. Jeg alltid til ordentlig godt at han börjar føle at han strammar. Vi talte til at vi skulle slett ikke være i denne spennetrotj. Det er ikke bedre å være i denne vanligere trotj enn i denne spennetrotj. Og det faktisk skrekkeren til åkken og kjølestasjonen til at sambandslokkeren vil parste av til neste samgångene som vil i fargen, og man får si at det løsbonden i et lytesindre åkken, det det som blir semjene i fargen, det reies vi vil ha en samgång og som man gjøkner for kjølesemjene. Det vil si ikke vi sambandslokkenen? Hvis jeg begynner å finne det av at dette her den rette løgene genga, så vi självande åpen för sambandslokkeren øyne vi og en slukere samgang. Det er ekstremt større tøytning at vi til fargen standa sammen om dette, at vi må være, at vi skulle gjevast vi å være under Danmark, vi skulle være ved søgner av Danmark, men vi jo i en fellesskap sammen. Ja. Beintan? Ja, det är som Åtne säger att nu är lötant och nu börjar danska politiker att ta som att avgöra att den ligger i färgen till föregång och till förska falske som ger framtiden och till ölian nutje tonar och Danmark det annars hade alltid vush till här ser väl signa i grundlåna och som de säger hon kan inte bara brytas här och nu. Så vi skulle bara hålla fram och vi skulle kräva okra rätt och det öliga vanta mycket alla toina att skulle skicka sin undersökning grundlån här. Det grundlån stäffas med annat här att osannoligt vi skiftar till dansk målsökje och det tog vi akkurat som bara släppa att sitta vi och tia och det är sånt inte rätt. Och det är bara spåren grund tog så är det akkurat som blir osannoligt politiker och så är det förengång som missat hemma allt det här. Ena för några sjöarna var det telefon net i förrän eller telefonpolitiker som brottsliga blev utanrikspolitiker och det sån ting alltså vi skiftar ju hem och brötas alla toina så det enaste vi kunde göra till att säga att vi är en självständig show att vi samstarvar jon och föte vi är grannlanden och jakon men att det är vi som öja avgöra rätten vi vill ju öllon tois med förgöra göra och det är vi som sitter vi på räntan. Ja, Asano heter när vi med skänk. Ja, alltså det är först och främst inte lösning. Sambandslokkeren sätter spårna att om det är lösning till det inte. Hvis det är lösning så har Mette Fredriksen inte vi i arbeid. Det är åtta till vita i sambandslokkeren. Mette Fredriksen är vi i arbeid. Hon vill inte lösning. Ta vita det där. Råkner vi at han har väl sambandslokkeren kommer vi ut av semminne och vi får dagföra hämta rujespelskapen så att vi får utan rujes heimelte. Det är allt handlar om. Ja. Jag också att ta så lösning om kongshus. Det är ganska synd att göra vi Haraldsons Bridges när alla år. Jag får Fredrik och Mary hända vägen. Så kanske man skulle hålla fast vid kongshuset och finns det hända vägen så Haraldsons Bridges blev gjort. I all det är stor var närlig skom så Bridges blev gjort för en dansk kong eller drottning. Det är aldrig. Ja, var Sylvian, vi med skänk. Ja. Sangren säger små vidare men tog vi kunna och i allt att det här var föringar vust så sannolikt bär ju utrottet särskilt nu i handbollte senastne bär kvinnor och manslig och inte minst privata vinnan tog tjoar semjan för åkon rättliga viktig tog att ta lötna vid kunde sitta själva och förhandla så öppnat det sig upp för vinnarna tjockon särskilt att jag kunde samråst och vi att sälja till andra land som det inte kunde det på grund av att det två skatting och efter har vi nämnt och så är. Då är det så allmäntligt viktigt att vi kunde själva sitta och samråst och egna vägna. Jan Peter, du vill ju några akkuringar. Gör så väl. Ja, men det är bara att komma vitt om till att vi samband om vi har en goda och grundiga lösning. Och det är att vi röjna att arbeta innanför och vi kunde gott arbeta innanför så grundlåna. Och jag tycker alltså vad är det lösning? Är det kvart alla då att han kvart också kvart nej nu var det nu spelar jag tycker kvart är det en lösning Anjo svärar till anjo svärar är det lösning fortell klaxosjön och kväll är det lösning det har vi då sport 100 färnar anjo svärar ja kvar vill svära Ja det lösning till lösning Självante ja och Arger
Jag hade där bara en spårning om år. Alltså det är som att sambandslockaren, alla politiker inte sambandslockaren är reducerar och ner till ett anstakt år. Det som det snurrar sig om, det som Peter och Banta och och Sylvia och Olav och Åtne är samt om det är vi skulle färra fra avera och en stöv här som Danmark är PV färjan och färjar är under här till att vi stanna lika och att vi har jaunbja och samstarv och ta emot tänken som vi gör. Det är inte mer invecklat här. Och det ger och øyla nekva mølagar som vi ikke har i det. Vi da var sett til dømes til makrelstrøyver. Da var det Danmark som boykotta i okkon. Hette vinner vi det her, måtte jeg sagt. Takk. Vil Kjøvald varve Kongshuset? Kongshuset, vi i Kjøvaldstasjonen, her det så løys at vi vilja stånsette republikkene, og det skulle så gjerne være vi en fortsette, men det er ikke det som koppet ikke okkon. Det er fløytende lukket mye ikke okkon om det er en konger eller en fortsette. Det snur seg om å få ekong til okker ekne skjete, at vi er en jaunbjør samstarv, i stedet for å være en underlagte pastor i en samstarv. Åtne? Det är inte nivå om att vi skulle vara en jaunbjörns samstarve, men jag må kommentera Peter. Det var en fantastisk god observation som Peter Asano hej. Danska stjärnan har bjudit in till detta. Och i halte att ta och tar bjudit in till detta så är det förvånligt av oss om vi inte rör oss upp och ta av till möjligheten. Och att vi inte skulle kunna stanna så vid Daner och Grönland som jaunbjörns pastor. Det det ingen grund till att hålla vi kunna. Vi har reje av fiskvinnesamlingen som och ett ivist inte eller just under näkar in här som helter att det blir bättre playa eller att inte vara om tala danska stjärnorna helter än jag själv. När det ingen ivium att det är okkara förhåll så vet bäst vita bäst kvartärner och vet oj att ha arbet när tog. Ja, Banta, så Peter. Ja, det som jag körde skilje till kvoi som flockar halta till att en dansk fortsättningsrör ombord försk avhammal bättre än en försk luktmäver. Alltså kvoi med fresen bättre än en barror, eller axel, eller hur det nu ska vara. Det är det som jag körde skilje. Alltså, jag också med som uppvuxen i Västmanna, eller en kona som uppvuxen i Vaje, eller med som uppvuxen i Klaksvik. Hur bättre skil för och förskon avmalon och vad mer om försk vidskifter än en kona som är uppvuxen i Aalborg. Ja, Asano. Helt det var grejer att ha inte lösning med sambandsflocken och sprid efter så att två kunde kanske sportsbeinlöst med Fredriksen om det är lösning eller inte. Och han får svära att det är inte lösning. Ja. Ja, Jan Peter? Ja, nej. Det som det är det att vi kunde saktans formalisera de vidskiftene som i det. Det vill säga vi kunde saktans få några gröja mannagångter över utanrikspolitiken till Åkon. Och vi skulle ha fått en avgöra rätt. Det kunde vi saktans, så vi kunde saktans göra detta där. Allt det samma innanför grundlönerna. Men i halte är näkra flocken och nu vet det gott, nu är det inte formänner som stannar på den här och det men i halte framvägs att det manglar att fortälja förra folket det lösning och kvosse futja vi det. Fortell och kvosse futja vi det. Alltså det så lösa jag vill så lösa och så att det inte betala. Ja, att är det här vi där då? Klockan är ägg. Men Eiger, Jerswell. Det här vi där då. Kan fortell någon förra folk hur det ska göra. Det som det snurrar sig om, det är själv invecklat. Det är att vi har just en semjo. I flocken och alla flock, du bjöd jag prata med alla om och bara tåsa, så ska du nog få svär. Tar flocken så lunch. Det var så. Ja. Jag har måste tänka mig vi för lunch. Jag ser flockan är samter om att vi skulle ha ett jaunbjörn samstarv istället för att det ska vara samstarv upp i. Ja, får inte jag hade vi så att jag är så att en starter har mot Kina hickar till förjon så så att hittar den världskort så så att det förjar så ständer parentes Danmark. Där Spanien hickar till förjon så så att det parentes Danmark. Det är som ger att det är så tro på att ta emot samstarv och tog att hej häva själva
pastar av Torra London, eller pastar av Torra Öchen som gärna vill vera Kjolstad London. Det blev inte sant där. Jag måste släppa svära. Jag måste släppa svära. Det han svärar i hörs på spårningen. Han svärar på spårningen. Alla man har betala eller alla man inte. Det blev inte sant där, så jag kunde huxa mig hellre för att spårsta center till tojar-linjerna, alltså tid som gäng ta under vid Tjauarschemin. Vad snackar vi om och toj är en man säger underskriften ska och kvart är det vi söker för och alltid skilta svära, alltså är det så lösning eller är det så ut ur Danmark? Jag vet inte hur du... Jag kan gå på gynna. Jag känner inte tojarlinjerna. Det är en förhandling som ska igång. Och när vi begynner att förhandla är det hopplöst att känna en tojarlinje. Det är det. Så vi kunde inte sätta toja, eller jag kan inte, jag vet inte vad det är. Men det tar sig om det är lösning eller inte. Det är ju bara åraskvalter. Det är rent åraskvalter som onkan tydning hever om det øyter løysing, eller om det øyter samstarve mellom rujtjer, eller om det øyter rujtjafellesskaper, hever purasta onkan tydning. Det är det som vi i praxis gör, så att vi vara jaunstilla i land, så att vi kan komma ut i heimen på oss själva och sitta vid bårändan här som vi har törfriga sitta vid bårändan, för att göra åkara förhåll så gott som det rör till. Det är det som det sig om. Ja. Sylvia först, så Olaur. Ja. Jag säger som att när vi tar vi snackar att tojar Atlant och att det är akkurat som man säger där man förhandlar sig till. Vi må minnas till att det är rättligt vi skiftar färjan och över utomlands eller land utomlands som nekver större pastar färjan här som är avhängig av rutschfällskap någon alltså att ständer i landsavtalen att detta är land är givet så långt som vi det rutschfällskap och för vi ur så ska det betalas innan så länge tog. Så hade det avtaler som också skulle vi in och göra såna avtaler ta och vi skriva under en avtaler och hon sjön det inte göra löve göra stegen cha tikon uttryckan alltså så tojar horisontrum är hänga av kvad till i sommar. Vänta. Jag tror också gott vi har snart Atlant och sambandslocken och till att skulle det bli över som att danska grundlagen brötas och att bröta danska grundlagen kräver först en folkavköve och så kräver det att ett folkating ska samtidigt och så kräver det att nästa folkating det är så därför att här kan 4 6 8 år och det att vi har väl längst sedan lust. Ja. Ja, Asano och så Jan Peter. Ja, nu spurte jag så sambanden om kostar ska fortsätta. Alltså vet du mycket att är det emot att lacka blocken som samgången över körst och vi vill ju ha fortsatt uppgör från den. För att det får broschyrer här och kunna rycka någon och att vi kunde få att ha vi det var få utan att hemligt där och det är inte lösning så att här kunde till droppa på att snacka om. Ja, jag hade glömt det Olaur. Jesrel. Det gör den. Lösningen kommer helt säkert. Alltså om det nu är de 15-20 till lugga mycket. Hon kommer en av henne. En av henne tror vi fullt och fast på att det är det enaste som kunde sälja fisk var med fiskasöllen. Det är inte något som huxar till det. Så att tojen är en löjeting. Så det är inte vi tog att lösningen kommer en av henne. Men jag hade jävna flocken rävfester välfärden här i landet och Arren. Att det är det som täller. Han har inte haft det i sin välska att vi skulle sätta en tojarlinja. Vi vill ha större höjmilder från Danmark till att samråst för oss själva. Det är det som snurr. Ja, Peter? Ja, är stadigvæk ikke nøgt til Sverige. Fortell oss hva vi finner 1,2 milliarder om året av 30 fortjærlønner. Fortell oss det. Kom nå. Ønsken? Jeg valgte det bare tøkken. Alltså jag har 600 miljoner Janne, det borde vara en god början. Och hvis vi skulle snacka om att sälja våra land till Långkran, så borde vi salta så jävla negdörare än vi gör. Peter och pura att den där fortfarande uppgören mellan Färjar och Danmark kommer ånkan till upplevelse gjort. Vi anar inte vad för revir Färjar har för Danmark, men är det säker på att det är mer än 500 miljoner som är virja Färjar och Danmark. Blockeren til okkur, han bægi for stor til at han forstyrrer okkur ut i dagliga, men han nekk for lute, han milliarder for lute, hvis det større om å sette prøys av okkar land. Og lykka vel blekka til denne landen og natur på velferden av folkene.
Ja, först. Batnat. Vi har lagt blocken 100 miljoner, välfärden i färgen är batnat. Ja, det blev inte samtidigt till Bayer. Vi har några spårningar själv någon, Jakob Halle? Ja, det går hånden upp. Det kunde spela om allt möjligt. Det bör inte vara om akkurat detta. Detta var sånn at du kunne gjøre. Er pur enig vi samfunnsflotsen? Får ikke bare kattla speka for en speka og si at det er løsning. Da det er til at det er atletikum. Så skulle jeg si, Kersbarn har mange navn. Men er verilig ikke bare at han, hvis de kattla det for løsning, så i prinsippen skal det ut til folkeakro. Men da de nu kattla det for en tjovarsemjo, så kanskje de slipper snøytjata ned i høtja falskje. Man kan være enig eller oenig om hva det er rett og hva det skal til leivet, men jeg halper det også særlig vanalt at det ikke bare kan kalle en speka for en speka og si hva det er det gonger ut på at det er det gjør. Jeg tykker det er øyelig nekk folk som ikke vet hva det innebærer. Det er utan omtås at vi gjør det heimeldre, hentet vi hant av, men hva er det virkelig det innebærer? Takk for det. Ja. Samme spårninger ur salen, det några som Sylvia? Som är inne i Anne så säger jag att det var så dåligt så jag tror 2008 har vi för ner till Danmark ska prova lösa och finka och fyra arrangera det i. Ta hej är i ödlom för en känsla att ha varit rättligt ung jag har efter hej känslan att så vara vid ett så stort land och inte i en öron samstarve. Men det är verkligen att det blir släckt till inte vara i en samstarve. Vi vill habsa så kött som vi lösa så oj en lösning som stadväck kan vara i det eller om kallar det köra som eller kan man vill så må vi tog så med lötene ösne här en avtal om att en köra som i mitten köra om några andra land vi kunde vi må vara i en samstarve som eventuellt kan vara rujja fällskaper. Alternativ är ES är inte så högt för tog säger en skandinaviska union. Och i givet det tog att folk kanske inte ordla vita för att om är det lösning eller är det inte lösning. Tog att det är lösningen avhängig av en samstarve mellan Åkon och andra land. Ja, i halvtid vi får pröva en annan spårning. Ja, jag har en spårning till att ta provokera mig och lyssna till att Joel säger att välfärden hacka. Jag har en son. Han kan ikke få hjelp fotla tøy. Han kan ikke gå i fryterskole utan at jeg får kringvarsby og alle stedene og YouTube da. Jeg må berges for å slippe å være ute i arbeidsmarsjonen til at det er ikke noen tilbud til disse bøttene. Vi tar ikke høym. Jeg har en som vi er inne og her sonen kjønner seg jeg bøyliste til å slippe et boplass i 5 år. Så jeg ble sånn provokeret. Altså, den menige borgeren merker ikke at vi är stinkande rojk i landen. Ja, för att gå en ordan skilt så är det haft ett väl även till sambandslösning. Den är kanske mer att jag hade lärt till mig att bli provokerad det som jag säger och jag hade att det var inte överst att jag säger som halt. Jag har varit landstingsmedlem i Alma-Malå. Jag var ut hur trobult det är nekvastannes och hur nekvon stöv och några skipan när inte är sätta rätt samman. Vi får nog ta oss mer om det här ämnet, men det som jag bara säger till att han välfärden i förrjön är som hållt hacka, men det passar som du säger att det är negv, hållt negv, anstökt dömer här vi inte gör det gott nog. Och det är det som vi må röjna att arbeta för att få det här tingene på plats. Jan Peter? Jag kan bara stadfästa det att vi är det öjna som har konkret på hur vi kan modernisera den här fällskapen och henne flockarna är och henne som stannar på när det kommer inte vid någon tölon det kommer inte vid någon lösning hur skulle vi fortsätta de målsökna som inte är övertiden än och kvar säger det att vi inte skulle att färman ur eller löseman som det kallar det kvar säger det att Danmark för blå via vill betala för det kom nu via som tölon och se så till att och vi sa kunde att det inte var på bekostning av välfärden till folket. Fortell oss det nu. Ja. Ja, en spårning av träd. Ja, god kveld til Ray Meyer Olsen.
Johan säger att man kan spyrja om allt möjligt. Yes. Det är nog inte vi köpte vi Danmark ska göra. Nu är det till 5 dagar framsynning det. Och här kommer jag ta sig vid en utcyklare. Och han säger för mig att han var given att cykla. Tog att han var så här skattar. Han finns ju en ägarrakning på 140 000 kronor. Fra färande samgånge. Och jag är en drang som är i oljevinnene, och han ivast i hva han skal gjøre, om man skal flyta av landet. Någon är att bara lycka spyrja, henta spårningen. Hva atlar tid vi utcyklaren och vi tar som arbetar i oljevinnen. Det är så harst, så stor skattelagt avtal som är i tog vinnene. Och det är bara det som jag spyrja. Ja, jag vet inte, jag tycker vi att det kanske särskilt attla till först samgångna som sitter och så kanske anstövna Banta, Löve. Rott forskvinnan, hon vill särskilt höra om att jag vill utcykla någon. Ja, så som jag kan säga att vi attla att öll skulle ha så med sömter att det kommer till skatteavgifter, så jag har inte något annat svär än det. Ja, några andra ja, pratar bara. Vi har sett att det som det är sagt, tar man för under att göra så här bröjtingarna i skipanne, var att detta för att göra att landskassen för att få mer intöker. Men vi suttjar långt nu att det gör det inte. Vi suttjar att folk flyter, i era skipanner till dömes till dess, till dömes för norsk för sjömän som har fiskat i norra och till grönlandska fiska. Så vi suttjar att det som man attlar i vihesten av någon som var att få fler intöker, det rikkar ikke. Det er givet okkon færre intöker. Og det er alltid at man øyre lærer av, og det er færre vi det gjør nega vi. Hvor lengt vi kunne færre, det vet jeg ikke ordentlig. Jeg husker at alt det som gjør skal være boskaperlige skila godt. Og nu ser det ut til at rakstren for Arje fjør er positiver, men det som vi budsjetterer for Arje er størst underskott. Og vi var nødt til å få skila boskapen til åkken, øyne fremadrettet. Men vi får gjøre noe vi etter. Ja, Eirik og Jan Petter. Ja, hvis vi tar det vi fortsatt først, så er det så det budsjettet just ut fra noen forskjellene som faktisk langt er brøtt der. Vi er pura samfunnet om at det inntøkene som kommer i år er bedre enn det som man vant i november, da fortsatt de tølene ble mett om søgnast. Det er en parst av det. Et annet er at vi tar helt i atter i raksarvøksteren, i stedet for at det var en årlig raksarvøkster av 6%, som underfarna samgångene er en hesa. Hej, så har vi de hesar fortjallåne som nu samtidigt. Här är en raksarvöxter av 3,5%. Vi har minkat betydligt om tar pengarna man har sett av till Ullöver. Det är alltid faktiskt på en egen matar är tjejligt, men det tror jag att det ger att det är ting som vi borde görs, som inte är gjort. Men och det är angående Ullöverna som drepa ett land, det är det inte till raksstret. Så det ska också göra bättre ut när man kommer här till vidare berättar. Så är det hinetölna, vi vill göra utcyklaren så framvis. Här vill det gärna sucha tölna till 8 till att jag har östen runt att spårs till att det är vi visste väl. Jag hade utvisst och vi snackar inte visste till att folk för affärer ur skipan och här som man kommer att betala mer skatt och röjna flytta sig över skipan till som till dömes diss och fast. Så har man inte huxa. Alltså det här är ju pura samtal vi åtna, men jag har inte spårt att ni fortsätter om misjörtölene som åtna angsträkningar finner inne då. Och här har vi inte funnit det samma att vita som åtna har funnit att vita. Och så är det kanske bröjtingar man huxar gera. Och här är åt och det är heter vi hållstrykt och nav att här haltar vi att det rätta är vara att allt som är i förrjun betala hållstrykt. Och det är här du ska betala och så ska kanske få en skattefråga för himparsten som är ute i utländska parsten. Ja, Jan Petter och så Sylvia. Ja, affären nå att det är vi öllne som tekniska det är som affären i en stor flötstamp tror jag att det hade blivit till. Och är touch där för att du spyrsnar och spårningen när det är en fontier för det
Og her så du menn, vi tar hon i egen, for ikke å si at det er gråt, så jeg tar av sett bygg og anna, og bygger hus og har familie og bød, og tar ferner lengt ned i løn, og tar dyrast og nei. Og sambandsflokkeren gonger fullt innfyrir at vi rotletter attor så lenge som man kan, og ja, jeg halte at dette var gjørst i Åmannaverset, og jeg halte Rott Vankom var også ekvelig grova brukende denne pleneklipperen. Jeg var ikke pleneklipperen at jeg bruker ikke græs i alle fall. Åtne, har du fingeren oppe? Ja, jeg halte vidt høyre atret her. Silvia først, Silvia først, årsaker. Jeg halte at vi altså til meg for hundan kunne bære til at få et ivligt over hvordan jeg dissere vi tar i førjon, og hvordan står han skatt, tar betala til danska staten, og det er nok så interessant å hitte etter hvordan står han parst av blokkstolen og fortsatt før ikke dissere. Jeg halte at vi førjer å få ta skatten etter fra Danmark, som dissere betaler til Danmark. Ja. Åtne, Sjallar. Ja, vi har jo atter Eirik sier her at det har helt utdragsløksene over min, men verløsjen at de årene undanfarne, ikke hentan undanfarne, men undanfarne åren, sæt vær å samle iveskått av rakstrenon til årene. Det var øverst, det var iveskått av øverst. Det var ikke av øverst. Det som henter nå at som sørste at resultatet blir så godt, at det har vært søvelige gode priser. Fiskeskapene har vært søvelige gode til nekk, og tutser som de har opplevd det. Og vi har aldri finnet så gode priser som de har finnet det sørste år. Og det har bjerget det ikke noe masse. Det er godt. Det er ordentlig godt, det er fantastisk. Men det har det unge jo i. Og det er akkurat lykka som det var faktisk vi tog samgångene som 8 var parster av. Der var man budsjetterer seg til at 0, eller minus kostar, men så bør inntrykket bedre enn man vant der. Det eneste som passer at utrøstelvaksten var løsende minne enn test i 70 og i 8-karmen som lødde fram om vare. Men det er bare ikke i 8-karmen nå hår, så er man sjølvande lagre. Ja, takk for også, Olaur. Ja, Ludvig Mersen til 8. Det er ikke beste fiskar og Ara Tutsi, det er helt sikkert. Jeg vet at det er flere ånd og gå og arbeide. Trobløsene er bare at han har prøysen i fyra for den er bedt nå enn han har stått av korona. Så det er det som brøyder alt. Men annars er det ikke ondt i Øyrekro vi nav at her er jaunaflokkeren villig til å gjøre en skattalata, så er det ikke går motiver til å samle i urstøkene til dem som sykler Norra. Ja, Asano, her var det så en fortsatt oppgjør som det tar seg jo mer. Ja, det er fortsatt oppgjør, og det stemte i velskrånene vi skulle hava fra Danmark. Annars er hei igjen, vi bare kjennes vidt svunninger, og spørningen er at det var skøyt til samgångene av skatta til som arbeider utenlandet, og samgångene var ikke helt finnes på kjøretøy, så det var bare lønne latting til tøymo. Så at dette er samt i samfunnsflåsjen til at det skulle endskås. Annars var det om at det svær til samfunnsflåsjen hvordan det skal fortsatt. Et oppskott er at vi må få pengene som vi betaler for båt, det er ferdig til folketing. Og er også nekka artikken som betaler båt og klaksut, her er så lite parkeringsplassene. Er også vi til betaler mest av båten til førjen, og de skulle komme inn og i løktinget og ikke folketinget. Ja, en grøy tala her. Jeg halte at vi stekka vi hesten omferden hesfer, og jeg halte vi tager litt stek. Vi tager litt stek. Vi sessast atter klokka 12:30. 12:30 innatter.
Ja, kan du få väl på plats? Ja, jeg ble ikke for sent. Väl återkommen. Vi får under evne nummer 3 och klockan hon gånger kött så vi må till Europa och gänga köttar för sig. Och men hetta evne vi nu för att ta oss om till halsverk och allmänna verk kallar vi det. Och jag husar här är ösnen nutch folk här som vi inte har sett förr kväll så visst tid så tid nutch Gunva och Marcel och Herman och Elisabeth till få lucka en minut att presentera dig själva och säga vad det att arbeta vi kommande för är. Jättebra. Gunva först bara. Ja. Tack för det. Gunva Tröndadotter för januarflotchen. Och jag har ställt upp för samma lista och valde att göra det att chef för att det var högt amme. Jag har brukt årene om at trykke på å være vi i Øystentallet ganger møte, og at man kunne forsvare det som man har gjort, og det er alltid at vi kunne stått innføre det som er blevet frem til setene, og det er kjøtt til sånn det som kanskje ikke rikker så vel og fokuset for her, men her er øyne ting som her var etnast, og man sier at det er så sa velskrådene for hesefer, man sier at det er frøtteme, det er øyne gode ting å bygge videre på, og det som är själv min hjärtamal annars det är privat eller min ekne det är heter vi folkskolan någon igen att trea är jag ser någon läst lärare så här ligger halt visst min AHO vad jag har det mest lär mikrofon fra eller ja ordan super ja och i mån till det som ständer välskolan och flott någon som jag kommer börja nämna heter vi att allt skulle vi här är nekv gå på mittel annat innanför halsetjänsterna och halseverket vi i beskriften gå och kjørt halsetjenester for ødel, og at halsetjenester skal bygge av tørv og ikke av hver høyre er rinta. Og det er alltid tjattene i velferdssamfunnet og i samholdsfesten. Takk for det. Ja, Herman. Ja, jeg heter Herman Samuelsen,
og er oppstillet for sambandslodgen. Jeg kan si at jeg sitter i Klaksvik bor i Østene, så er jeg folkevalgt sammen undan. Og vi i sambandslodgen, vi er alltid garanteren for tryggleika og for velferdene, først og fremst. Og jeg har alltid at vi som flokker har det sterkeste velskrånene. Vi har anker helt utørselig uppskott och baks vi lösa tar stora troblekarna som samhället i åkon ständer för standa för framman för samhället i åkon. Vi tar utörsliga lösningar på bostäder troblekarna som vi tar och vi tar utörsliga lösningar på hur vi kan trycka vidgerar tryggt och rehabiliteringstryggt så att alla borgare är trygga ett sammansfast hälsoverk och ett sammansfast vidgerar tillpå i förra land. Vi tar ösne utörslig lösningar på tar troblegarna som sucha är nog så växande innanför mentnar och utbyggningar och och alla så attörsne kommer att trygga förra landet välfärd och tryggleika och inte som onkel är flockar som kanske är i färd vid att kolcykla och land och ta vi en lösningar atlant som vi tar säga. Ja. Ja, Elsbeth. Ja, jag är Elsbeth Merced skollagsdotter och jag kom här från Klaksvik och jag har lagtingslimer i Lötne Kvarsvall och jag stödde upp att det och det som har varit olja av och ut till att göra samfällskökna större. Vi snackade alla om att vi skulle framhålla det här och välfärdssamfälla och jag har alltid att vi skulle i Östern finna fler intöker. Jag själv har nämnt oljelöjting att man på en tid med en marsch 5 kilometer från, alltså det vill säga stittre än Norge tunneln. Här har man funnit rättliga olje och gas. Och vi kunde inte bara stanna hit att vi må öspera 1-3 godspånen som till andra kan betala och framhållande välfärdssamfälla. Jag har vi också nämnt det här vid utlänningarlånet och folk som kommer hämta en arbete, vi ska vira det, vi ska gå ut det, och att det är vi till att få samfällskjölning av köra, men samtidigt så skulle vi vara värden, så lösnar att vi stadväck att för om folk kommer hämta en arbete att öll som fylgja vi eller alltså familjen som fylgjer vi att det bjöst inte bara på en väg att det kunde få löjve till det att bygga för färgen till som nu är det kommer jag fasttrack till sätter inte krö det kommer vi till kunde bruka och tjänster och så är det att här alltid man kan gå för in och stramma utlänningarlåna men det så sagt så skulle vi också sätta stora pris på det som är här och arbetar här och akkurat ikväll för att snacka med till andra om sjukhuset och här bränner jag för att vi stadväck skulle ha 3 sjukhus och nu är vi så i Klaksvik och jag bränner för ösne om framtiden på sjukhusen att Klaksvik sjukhus ska vara ett första klass sjukhus här vi skulle ha goda tjänster och vi skulle bjuda folk kirurg att vitcherer planlagda vitcherer så lösnar att vi stadväck för att ha ett spännande och gott sjukhus. Tack om vi mår till 17 nu har vuxna kattoi. Tack för det. Ja, halsverket, allmannaverket, 2 sera stor öker i landet och tjakon. Och vi har hört att i bauen öken har vi ett öliga störst starsfolkatråd. Hvis vi kan anspåra det till att komma sindrina, hur kunde vi få fler starsfolk av öken, hur gör vi lojande spårningar, ja. Sylvia? Ja, startförsene innanför halsverket och allmänverket, boleren av startförsene är kvinnor i lötene, och till konkunnot så är lönerleie inte så gott, tjataimon, och i mån till, hvis jag ska täcka min egna fagpost för sjukröktarfröingar, jag har akkurat skrivit en grøn här som är spurt, hej heter Ginja Detsnon, och ta många vi, hej en show man har funnits i att det kom en dansker
avlösare ombord och fick större hyre än han. Vad hade det sagt, människor som var ombord? Vad hade timpmänniskor förrjun sagt hvis det kommer utländska arbetare att ta arbete här, tog det manglar och hjälper, så det manglar starfolk, att har finge hackre lön. Men hette det som sjukröktarföreningen i förrjun är utifyr kvart sommar. Og det elver til misnøkt og folk ikke tøymer være i halsvarsjonen. Så gjerne det halsrøkterne. Her det største problemet at man kanskje ikke dår at utnyttene tar faglighet ordentligt. De som kommer, særlig de som kommer ur Danmark til førre arbeid, de som er sosiale og sunnhetsassistenter, de merker det særlig vel. Det er kanskje særlig at Torsjøna kommuner som er skyldige lærere som dår øyelig ytterlig at utnytte tannfagbølgen. Och tog här vi och det och ta tre punkter här är så att hälsoskolan ligger i Sore. Jag har inte att det är ett problem att hälsoskolan ligger i Sore, men det är ett problem att han ger till att man bara ska kunna färra till Sore och läsa. Det är svart och bakvitt. Det är inte det som händer. Då må vi göra det smittligare. Att vi fjärrläser så gör det till färre gång, men det man blir så lätt som görligt vi tar absolut bruk för som folk. Ja, Herman så Eriker. Ja, vi lägger upp till att ge en skattefradrag av 25 000 kronor. Detta kommer sjön det att göra till att det blir större AH folk som atlaser innan detta öke att läsa till dömsjukröktarfröje eller att läsa till halsröktare. Och så tar vi snack om halsröktare. En trubbel är sjön det att det trubbel som atla att lära till halsröktare att släppa fram det finns just det bikva och det är något affär till Sorier att få hälsa utbyggvinsterna. Det är en utörslig trubbel som Sylvia säger och då borde vi lagt upp till att fjärrläster var en möjlighet att det kommer till halsröktare utbyggvinsterna. Och detta kommer att vara en större trubbel ju långt till gånger till att vi söker demografiska brötningar i samhället som visar att det blir bara fler gammal och färre ung. Så detta måste gärna kan vi. Pantam. Ja, bara lukka der uppskot til sambandsflokksjon, ikke til tunskild Herman, men jeg har langt uppskot i 2020 eller 2021, og ta seg sambandsflokkeren og ta hatt i løgman og alt, så bare så for en ordanskild, men det er ikke tunskild, du var ikke vita, så det er ikke det. Ja, vi må utbygge flere folk, og jeg halte også vis ofte at jeg ser såkallet kvinner, ikke har ikke noen ekva viring og i de politiske skipene, og så for akkurat siden var det ikke de som ser til Futjarmalen, jeg gjorde framsagt til Futjarmalen, så det er slett det. Men det er nok så avhørst, som Sylvia sier, at her er en øljende stor pulja til vikarer. Altså, kunne man ikke brukt henne til første startsfølgen, det er helt veldig øljende områdene, hvis vi folk har hodlet her vakter. Og vi vil gjøre utbyggingen, så må vi rævfeste til å få flere til å utbygge seg, men her är det säkert några andra som då vet jag svära att igen är, men om det har vi hört att man tar som att utbygga fler halsröktare allt det så manglar praktikplats. Jag var ju om det är så men outchart vi skulle utbygga fler. Arger. Ja, så vid öllum för må göra att det är ganska syndri travet att Sylvia säger det vi måste trycka att de som är och öch någon framvis kunna trivas här och att det blir vi att trivas här. Här är det några ting till dömes och som är ta i utlänningar kommer här att arbeta att här är det här mamma anser efter här skulle arbetsgivaren anser efter att det inte är så lätt att ta ankor kommer är så stra att det kommer vi ur flåfärden någon söndag kväll och så för att arbetsman och morgon och så finns näka inled och vilka det är för ös som man arbetar i man har ankor dömer om det och ett annat det är här vi har släppt att arbeta fotla viko att det är en för stor avbjörning att det är imiska trader chauffören och öron som kommer om man har förrätt till att arbeta fotla vik och det är inte bara i hälsofaktorn det generellt i alla arbetsmarknaden och tjockan så det är åt men man kan snacka om vad kan hjälpa för att få fler så är åt som i alla fall har sig utla hjälpa till att lönar lite som blir gjort vi såg att det är över 200 folk att rätt kommer in i styröchna så igen lönar lite kom och det just det att det är först som arbetar har en intök och en skatt som är ivor som är hacka vi cirka 4500 kronor om månaden samstundes som man har bra skatteskipan så lös att ta man tar en egen vakt så vill du inte äga skatter för tandpasten och så är ett annat till ganska fria för ökam rekryteringsna det är det som är lön under uppbyggning att man har finche till alltså att man går kör och arbetsvitt och att det så kommer upp och köra till ösen där ska hjälpa och så att arbeta mer vid fjärdelästre högskolan. Stefan och så Elspeth.
Ja, trust det kolossalt. Bäja hälsoverkje, därståndökje och äldrerökt efter att få starsorske till att röja sig postar och man ser otroligt större utskiftning och till rättligt oheppe. Så ångsväckta mamman ger omståndar bättre så folk stås bättre. Det kommer till hälsoskolan. Jag hade inte skulle sätta nutjarna stån. Det är en dubbelfunktion som det baskar efter så man helt finna era lösningar hvis nu det är en avbjörning att skolan ligger sårötna. Ja, vi skulle inte göra en hälsoskola norra för eller norra för sårötna. Jag hade inte man ska sätta en stånd rätt så man finna några era lösningar till vid era lite samfälla och vi måste bruka resurserna skinsamt. Men så är det så tinget det att du som sjukröktarfröjningar eller ankar som arbetar skiftsvakt inte ska arbeta en full arbetsvecka. Det är ett problem utan att du inte kan arbeta fulla vecka utan att bryta lön och kvill och så framvis. Och det är inte en okänd troblödje. Det är ett av första jag hörde om där jag kom på i politik. Och i halvt jag mamma gera näga vid det. Och till döms att sätta detta verklig lön och drobygving tryck vi östning kan böta näga om det. Och här halvt jag politiska skipan man bara skjer jöknen. Det är otroligt ohappy att man ska få en semje om tandparsten. Och det vill jag veta mye flashet för en viska fyr. Ja, Elsbeth? Ja, jag tar det som vi tar som andra hälsoskolan att det blir väl till att undervisa via fjärrläster och som är avskilt så är det i färvi här i hälsoskolan i Sore att ha uppbyggvingar här som lärare från skolan, hälsoskolan och färra till misterröke att undervisa. Det ska vara löj hvis man inte klarar att ha fjärrläste från Sorötne till misterröke eller norröke där man klarar att ha fjärrläster från Färjön till Ånglands eller från Färjön till Danmarskar. Men hvis man så huxar om i Danmark här är det vet man ska säga att det är slutskolar i kvar tanka men här är manglat ösne arbetsfolk eller hälsofolk innan hälsoöke. Så spurningen är kvärt det som ger att de inte vill arbeta innan öke. Är det viringen eller kvärt det som ger det? Jag har alltid själv att det var till gott att man kom här till att man vill att det ska få lön under uppekving till att ofta är det ganska ösende folk som är tillkommen som verkligen har näka betala kvann manna och att de så har möjlighet att få sig hos uppekvingarna. Men det kunde vara ett eller annat som är för lite attraktivt om det är viringen eller vad det är. Eller kanske man ska röna få männer in av ökmöra män och jag visste att det är 30% så i visst unga löt vi är löner för rättliga väl uppåt. Ja. En change-spurninger, ja. Sylvia, så banta. Ja, och en annan mat att tagga toppen av starfolkatrotnon. Det har vi ösnu kjostorn ett uppskott på till att stryka meldrottninggruppen. Nu var Herman in i demografin och fortäller oss som vi att vita att vi är och fler äldre. Och det är långt mätt att om 40% av hässon är arbetsför, inte att arbeta, tog arbeta. Men meldrottningen ger det att de håller sig efter, det kännes som en att man blir straffad för att förtjäna näka. Så det är också uppskott att vi stryker meldrottningarna och så är det allt annan lika rättliga näck som färdigt till arbets. Inte bara hälsoversen, vi har starfolkatråd och näckvån öron öken ösne. Och vi får det innan till landskatten som det kommer att betala för till lön. Stefan? Jag har alltid att den allmänna arbetsmarknaden är för styrven. Han är sett upp i kassar och fast där hela uppbyggnaden av som lärare eller momsföringar eller sjukröktarföringar eller vad det ska vara. Så är det öliga fastlaster i tojöjnen. Hvis du finner det av att han har lyst i fyrar, forskar att jag tror ju faktiskt näkt bättre här, så först du ner till man säger det lagsta stig och du flyttar ur en kassa och en annan. Och här huxar jag man öra kunna blöda sin drop i de allmänna arbetsmarknaden och ösnu löna folk för domskap och så framvis till att så säkert privata vänner så onkel har akkurat rätt på papperna men visar sig fullt ut att ha evnen så vill han lönt rätt evnen och privata arbetsgivare vill det göra allt för att vi helt dessa kvinnor eller andra mannen och det allmänna och dessa öken som vi tar som har samma möjlighet. Och det gör att när folk inte stuvast tog att omstövnar och lönar vi skiftas framvis är slätt snökt allt. Vänta.
Ja, mot det är kinspårningen och ofta tåsar det om att det är en stor troblad att det får nekva koner som är namnsfröingar eller lärare, men jag omkant hörst av en troblad att det är för nekva koner som är sjukhögtarfröingar, så ja, att det är avgjort också en kinspårningar, tycker jag. Och jag husker att nu vid att tås med det vi fortsätter lite halvföre, att och att det vi byggverkskatlan vi färska släppa undan är räfesta hesa parstanar ösne futcharliga och nu det så att är lov en lön har 100 000 men det släpps inte undan att skulle vi dreja folk till det ser ökningar och det var vi nöjt till så färdigt att kosta oss pengar och det må vi bara vara realistiskt vi. Ett lönar lite trätt. Gustav ska göra så ska ske men det må pengar till ser ongen i om det. Ja, Herman. Ja. Det är samtidigt nekvon som sagt här ikväll om att det ökar till mer fastast. Nu var jag syndrom om äldrerakterna i kommunen i Klaksvik och det är på tamma att man ser bara fler utländska arbetsfolk som arbetar äldres eller äldresheimen och äldreboilon. Att raktersfolkene och det är en rättliga stor troblöjt att folk som arbetar och rökta äldre borgare som skulle hava omsorgan och samskiftet som folk kvanta inte då att det förska mal. Och då är det reellt viktigt att det är vi räffer så att man förska arbetskraft att komma in och hända gojran. Och då är det också ett fint uppskott att man teker och motrock eller jag teker motrockningen av pensionen så att vinnartotlungen blir hackre av hessen ökningen. Här att det må bara vara så att starfolk som arbetar innanför äldrerökt har bättre tid till sin borgaren som det skulle rökta och ha omsorgen för det till sista åren av torra liv. Ja, Sylvia och så kunde va? Ja, och ett annat som gör sig galdande att det allmänna det är att sottmalarna, lönar sottmalarna vi färner som minimum sottmalar men ute i privat ökning så jag vet att det är nu säger jag omvänt. Tar vi betraktar det som maximums sottmalar men privata vinnan för vet som minimumsattmalar du kan alltid löna någon som visar sig ha särskilt gå under eller vara säga ojen och så vidare du kan löna någon bättre men det släpper till allmänna inte vi såg ju i Danmark att här blir det väl till det blir årliga lagt där puljer ut till nettopp till att kunna löna starfolk och det snurrar sig om bäge om man rekryterar god starfolk och om man behåller de adulterna och det är nejot att införa det i färgen innanför det allmänna och innanför sjukhusvärst. Kunde vara så Eirikur och så Mercedes. Nu är det som folk ska i tumsha fingern upp mer till att här man glömmer lärare till namngarna. Men ja, det är nu nog snägt bli sagt men i mån till högskolan så ligger han väl här som man ligger i Sore och det hade vi skulle hålla fast i. Och till som kommer fram med det ordla gott att de flesta är samt om det att man ska hellre utbyta det här vid fjärrläsna någon och det är långt igång nu det är en möjlighet. Och imsastan är deplarsätter här man kan ha en fjärrläsare depel till dömes i Klaksvik är här man kan så bli att lästra omkvarve och i mån till det. Och det som är hänt det är att det läsande som nu är det få utbyggning, få lön under utbyggning av hälsoskolan. Och så är det ösne bostäder självante. För jag skapar till lästra omkvarve att det ska göras morvitt att bytja så att folk får när och steg av vara du tar fyller ju ölanek hvis du ska flytta till ett annat sted till det att du måste kunna vara ångstannare och här är till dömes det som vi görs till vid husarskolan vid råtene det är också gott på att det vi det att nämningar tar älska att komma här till och bygga av stenen och vara av skolan att det skapar hållt vi snacka så det är alltid bara att tala fyra att skolan ligger väl här som man ligger och hellre uppbyggda. Ja, Eirikur, så Elspeth och Stefan. Ja, vi talade att lönarligt är bättre än skattefradrag. Vi har akkurat berg jökten till att lönarligt så det är vuxna rika så det haltar vi man ska hålla sig till. Ett lönarligt träd. Det är vi släkt inte avsända för att hitta efter. Och ett annat som ösning är att vi är bara så snäck folk och det snurrar sig ösning om att vi skulle stryka ankrar funktioner som är i det. Man får just onkel ting snilltare så att här händerna blir tökar till att ta sig ut hus som det blir törver i framtiden. Och det är till döms jag har neckdömer med mig. Och det är ser hemmen som är till döms bäja äldre och ösne allmänna ösne
sånn at man ger simpelthen større under, så at startfolk orskan vil brukt bedre til noe som verilig kan gjøre mån. Og et annet til det vi har alltså bärna för det allmänna eller med kommuner och land här trutjar imiska hjälpbetalarmister som alla skulle snacka samman kvar för ankor ska ha ett lite ampo härifrån och där ser man galdande innanför ändvänning här har äldre öster eller ändvänning av lokalsvänning här har äldre öster och kurs sjukhusverksamhet och kurs allmänna verksamhet och kurs och så är ösnen privat det ger ju mening alltså att det privata att man så det vara privat men det ger ju mening att det är då så nek imisk stöd chat i allmänna som tar sig ut i samma och ofta missar vitan tar man flyter sig i mitten. Ja, Elsbeth och Stefan. Jag är också med så puljerna som Silvia snackar om. Jag var inte om så review på det. Jag alltid att den puljen har ett äcknävne, fete dud tillägg. Men alltså det skapar en misstruna mittlen ofta arbetsfolk att som få så pengarna och andra inte. Jag vill stå ju att det är jävligt gott så helt en lönehatching eller något tantor. Men det som är att visst man kan inte äta snacka synt om sjukhus men det kommer kanske är också mer att Karsten. Ja, ha? Jag ätlar nämligen spyr om sjukhus. Ja, okej, ja. Jag också du snackar om och du också om Klaxska sjukhus. Jag också om att vi att vi tar 3 sjukhus och vi skulle samstarva och ha gott samstarv och vi skulle bruka kapaciteten optimalt och ta med vara så lösna att det folk kommer att skriva eller det händer ett eller annat att det börjar med få en vitcher så lösna att det släpper till arbete som skötas och så lös sparar vi pengar. Klaxska sjukhus har urologin och ortopedi och så som är skiljer så är det alltså bevägat det sig till ett rättligt gott samstarv tog bättre och är det samma så blir det rättligt effektivt. Jag har sagt för att hvis vi nå till dömes starka Klaxska sjukhus så kunde man alltså bjöa och tjänster ut av sig kanske nu kunde jag nämnt kanske handkirurgi eller ortopedi eller ja, hva det skal være til tjenestelandet, akkurat som til dømes i vidfæra til Osland, de vet at tjenester innenfor eier, lasastraler, eller man fører til Ungarn, og de kommer fra Øtlenheim, noen ordner tenner, de færre her til, få tjenestene, betale for til husater. Og her halte jeg så ikke gosser en mulighet her, at til dømes Klaxska sjukhus kunne bjøa omkra vitcher ut, folk kommer alle sammen fra, få oss av vitcherna, betala för att steater så lösna vi får ett rättligt gott och spännande omkvarv plus det att det för att ge pengar men det är tillsagt självant skulle vi alltså ta av och äkne alla först inte vi det göra men det gör inte om man har visioner. Stefan och Silvia. Ja, självant skulle vi varva 3 sjukhus för jon till halt är kommer vi öliga väl försvärda och man kan specialisera vi sjukhus nere i Klaxvik och Sorøytene och brukar det 3 sjukhus nu kinsamt men för löja mig lite över till den nu tar sig redan gå med startfolk att tråt innan för grundläggande tjänster som det allmänna viter men helt öliga viktigt att vi har en goan förebyggande politik och här har vi ett neckpunkt i valskronne vi upplever att det så som i flotchen att lömmes rosträcka politiken är undergriven av taxfree-sölden i västra. Det gör ju mening att vi för en rosträcka politik i förrjun och så vet du alloppen av brännvinsflaskan här västra. Det gör fullständigt ånga mening. Och samståndet skulle vi östna uppbra festa tar vitchera stående vi täva ut det. Till döms fralsiga öje hever flöjre tökar sänker men det manglar jottan. Och vi vet att törvren är öliga stora få vitcher för rosträcka. Och det samma ger sig för ung och hallarhälsa. Här är man en skipan där som så vet fortsätter utskottet till ung från 15 till 25 och det är inte löjet att man sätter den så skipan verk att man inte fer långt ner så att du fast lofta troblöken. Några fyr är en troblöken blir allt för stor. Och för att ta ett sista förebyggande tilltag till för folk äldre än någon så håller vi det att tarmscreening till folk med altrus och föralfjärsar borde vi uppbra fest så läs att du fast förebyggande nekna tarmen faktiskt dessfötlon så standas det och kanske värande moin till hej är så trope så borde man kunna tänka det i en tarmscreening. Ja. Silvia, så banta. Ja, nu man lukas vara Elsbeth Atter, blir till att skapa något som man långt hever. Vi har långt misstruna, akkurat som vi säger Janne. Det kommer vi karar kvar sommar och förtjäna näck mer än de förska fastsätter sjukröktarföreningarna som har
kvaliteten i ordan, tryktene og dykten i ordan. Det er ikke det som vi får for å ta pengene. Så sjølvande skulle alle fastsette sjukrøkterføringer i fergen få det høyeste lønna. Det er ikke evig om det. Og lønner litt, ja, jeg vet ikke ordentlig hva det har gjort. Vi har akkurat sendingene, ta og røkten ikke røkker. Og i Klaksvik mangler vi hva, røktare, og har 2 lesande vid løn som det nå, tilfer ikke at nøkta tørven. Kunne vi ikke innflytta folk? Kunne vi ikke innflytta folk? Ja, men altså til... Det är vi allt det är nästa. Ja, men det är ösn vi till att skapa misstro med sjukröktarföreningar. Till löten är det så snär. Ja, den nya utbyggven hälsoröktare för mer grundlön än en ny utbyggven sjukröktarföreningar. Det sjukröktarföreningar där har valt är fasta så mata så snär man får ordentligt kött upp till stien och man över sjukröktarföreningar och lilla löt och så får man näckmarna hälsoröktare näkt för att få. Tavet. Ja, banta. Men det är stadigt längt ute att man börjar i lax. Ja, ja, jag gör true sjukhus och i halde ösne nu vill röja nek to som heter om man ska ta vittjer hem utan är annars så redan jag skit för du bättre till så halde vi skulle göra det men jag vet väl att det kräver olja nek starfolk att träd men det alltid outgörs och så ska vi gagna ut att det så vi hava nu vet det de så att Elspeth hon sätter en fyrspårning om skannaren i Klaksvik och han kunde brukas till något annat som man alltså inte vill bruka till nu. Och det halde jag självande ska man bruka det som något som tar till per om det mest är att folk släpper undan affärer av landen till kanningar. Kunne vara så Herman? Ja, per mån till sjukhusene, att helt visst halda fast i 3 sjukhusen och utbygga det som vi tjänaston som det och att här vi att köpa så här tjänastor, det var inte, det kan lukta och ganska blösen färd, det är som man manglar starfolk och förväg, om det är ganska blir mer attraktivt arbete innanför. Det kan komma slags camping i, ganska lika ansett i. Och annars är det här vi hvis tjänastan ska komma tattar borgaren så kan man ha ett här att man bygger ut vad är det här vi hölls deplen runt omkring som långt är igång. Så att det skjuter till jag vet man kan säga att det här minne och uppgifter som inte kräver vitcher an sjukhuset och ösnet här nu då som fjärrläster att man kan saktans utbygga det här vad är det här tökna vi att då har vidtaler jag nätet. Herman så Elspeth. Det är nog en av de sålös att tärtjänastarna som man har varit borgarna runt om allt landet har varit sålös vatter att samfärslan har varit så vanlig. Men så är det så att trusjaren är samfärslan utbyggt månande och tog ser man till att det är redan några dubbelfunktioner innanför det allmänna nekvastans runt om i landet. Men det som är vi har tror sjukhus det skulle självande hålla fast då men vi skulle kanske förändra kvarje tjänster vad vet kvarje sjukhus skulle kanske ha sjukhus som har mer serfrö vi skulle bygga där runt om allt landet här serfröna som är av sjukhus och ett annat rätt till att man snackar om att det köttar kör till havnar att få tärtjänsterna som det allmänna vidare här men det lika köttar kör norr till Klaksvik till annat tjänst så kan inte lägga allmänna stånar ut till Klaksvikar och till Ronavikar och till Åvanar och till allt resten av landet någon så jämnt och kristliga bort som görligt. Ja, Anton Halsan i färren. Elspeth så Eirikur. Ja, bara först till Sylvia. Så har vi Michel till Sylvia. Jag tror att det är en pulja. Jag känner till att det systemet. Jag tror en pulja som är x antal kronor i. Och så det som man helt utmärka sig kunde få ur puljen. Det vill säga att det är bara något fa och en arbetsplats. Jag säger att det kan skapa misströna. Inte tror jag finns det inte släkt det. Men jag säger bara att det kan skapa misströna. Jag har arbetat i Danmark under skipanjer och det var inte misströna. Jag är alltid pura naturligt att löna tajmon som utmärka sig. Ja, och så har vi ett linje möjliga att ja men alltså Sylvia är snackje. Och så är det innanför Klaksvik sjukhus. Ja, innanför i Klaksvik sjukhus nu är vi där norr så gör inte vi ta så om klassen nog snacka om Klaksvik sjukhus. Här har vi några funktioner med andra är vi så heldiga att vi finner en skannare Tesla skannare first class. Och han har skannat oljanäck prostatakräft och jag sett så en fyrspårning för inte längre tog så gärna och då fick jag veta att nu att man ösning är för skanna
kvinnor för bröstkreft. Så det är alltid helt fantastiskt att man är kommen här till och det är alltså verkligen harst tilltrån för omyndigdekon dessa kvinnor i ställen för att till Danmark ska kunna bära för kanske genom östra tunneln för att direkta klaxka sjuks anpack var man är. Det är framsteg som vill naga och det är tandvägen vi skulle simpelthen ha några rättliga goda funktioner som ger folken och tjockon naga verkligen gott. Ja, Eirikur, Silvia och Stefan. Ja, jag börjar samt vi aspekt om att allt runt om skannaren är en sån serva. Vi såg ju väl att här är det störst potential som man ännu inte gör snacka vi. Stefan säger vi skulle varva ut tror sjukhus för vi skulle inte varva ut tror sjukhus för vi skulle männa tror sjukhus för ja. Det är så lös att det är kommen 20,000 folk att träda så man börjar i att för onkel Kurt Späkan och för Habbyggningen är vi bland 20,000 folk flyr i landet så det ser sig självt att vi har en öliga större antal. Tarven är faktiskt blivit så stor att det väl när jag framsökt när vi kör på en dag inte en gång säga att hon attlar att stånja klassiska sjukhus så det är ordentliga hänt ting nu. Och så är det ting att jag som häver öliga större tydning och till nästa som man häver sett hålla där vi måste sätta negv flöjre fastar kommunlagnar. Det är öliga större tydning och för att hända vujer och i höstsversion till här man kommer först till kommunlagnar och kommunlagnar sorteras och det är det som bestämmer hur köttet kommer vujer i systemet och att det är det rötter som för vujer och ta det kanningar ända som visar att det som har fastan kommunlagnar de lever längre och bättre än de som inte har det. Ja. Så vi skulle välja framsökt det tryckte för klassiska sjukhusjösen. Så får han helt sann ut. Silvia Stefan så hade vi för ut salen. Lika svärt till Eirikur. Jag var inte hur snäck vi då avgör själva. Vi blev lovgivna efter ur strejket till arbeids och så är man samtidigt en samlingar avtale med 12 fel här som vi inte köper ju men det ska samlas på nacken och kon och ja, nu miste jag det tre som vi skulle säga. Men tror sjukhus? Yes. 8 sjukhusverk? Ja. Och skulle jag tro vara universitetssjukhus självante. Jag har förnämt att jag hade vi skulle få en visitationsön som ligger utanför allt tre sjukhusne och sväckna som visiterar till allt tre. Tog att det är särskilt han att du har boilistar och boilistar klaxsug och boilistar i alla sjukhusne och så är det ankor som är så förnuftiga att här ringer till Soria och spyr det plats till ikon ja men kom på nästa vecka alltså det är logiskt ankon så vant jag vet att bruka allt tror jag sjukhusen så effektivt som kunna till inte det som vi gör det. Stefan. Ja, det är så vi skulle varva att tror sjukhus så är det just när att som flockar att oss som nettopp är att nyliga sjukhusen Norrköping eller Klaxvik och Sorøytene. Och det så då just när det säger att själva skulle vi männa till sjukhus nu och det tror sjukhus så vi har är ju öll tror så mycket stor arbetsplats här arbetar touchtals och ja i havnen i 100-tals starsfolk att man kan specialisera sig och bruka resurserna skinsammare och allt det där men det skulle inte nyläst och hvis du kan flytta med en allmänna vers så ser man att man har öliga luchtla stonar ända bostonar till önstaklingar här må vi flytta och över till större stonar och man sa nu att nu ta i ett nytt autismheim blev byggt här Arjon så sa man utöjliga att Rackströn och Starsvalska Törvrun minka i betydliga per borgare som färdas slut till på och till ett handväg man ska flytta sig och just nu för att böta på tråtiga arbetsmängd. Ja, bara att du följde ganska synd rakt här. Jag var inte helt annars inte med saken och framsökt kappasning om ätkubber men men okej, men hvis det lustar till första anklet som är över vär och just ner välstrun och ner ta var åt vankar och hon säger pura gröt att vi skulle ha tror sjukhus så att onkan Eva vara om det. Yes, så fick vi tatta vi. Så hooks jag vita om onkel spårningar är det. Ja, vet du vilket svaret för? Ja. Ja. Hej, jag heter Jolanta. Jag är första utbyggven halsröktare och jag arbetar vid tog av äldre öde och i några år är det så för att läsa lacknadskrivare. Och det som Sylvia snackar om och ganska Elspeth Øysne til vi er puljene. Jeg vet også at sjukkasystre eller sjukkerhetafrøyger har finnet seg til tilleggsene nere og sånt. Og jeg har også vilja finnes det
hvis jeg arbeider innan, vi arbeider innan for eldrøtje, så sjåvande, det etter kompetansen som man forbinder seg, og kanskje først opplæring og i omkring spesifikke vittjer, eller hva det skal være, så får man etter tog, og ikke bare tog man er halsrøkt der, men så det tog at man er opparbeidet seg noen kompetanser som man heldre man burde finne noen egen tillegg for. Og så det halseskolen, så her halte jeg at her burde være skolehøym. Nå har jeg vært nere og lagt til laktansskrivere. Faktisk var det ordentlig godt at, liksom, ikke til at man ikke vil være sammen, familien ikke har seg, men til at man er nere, som hesform, er feil Soria, og hvis det er høymbær her, til at gjerne ikke særlig vi lesna inn, at man får mulighet til at være ui lesna inn at tøyna, og kanskje man gjør meg vitt angstvekkende, at du har ikke der dømeste daglige oppgavene av hus som man annars skal tenke seg av. Og også vi sånne floksfeller og tannmaten gjør det øyelig godt. Men jeg har aldri øyne fjerde skal være. Det skal øyne være mulig. Jeg har aldri ikke at det er så snilt til at de ganske yngre folkene at lese som har familie affæret til dømselsorier i 2 år. Jeg vet ikke, ja. Så. Og så det sjukhusverset. Nå arbeider jeg landssjukhus nå. Og jeg har at jeg har sagt det før, jeg har sagt det til velfundet som var i havnøysene, at jeg har alltid at det er ordentlig godt at vi tar nekva vidtjer og følger. Det er fantastisk at det blir til. Men det viser seg som, og det er min mening som jeg alltid, som jeg synes det da, at jeg alltid får nekva vidtjer som ikke 100%. Altså, det var tror jeg alltid at man skal heller alltid kjæle å si at ikke ta ting kan følge hvis det blir til, men ikke ta ting kan hvis man ikke setter sjukrøkterfringer, halsrøktere, laktanskrivere, og til dømes høler, lakna kommer hjem, det har ikke gang et høl jeg får i. Altså, det kan ganske maner til å flytte rundt, og ikke ha faste trykker, karmer til å komme til arbeidskvendt. Det er ikke ok. Ja. Og at det lukker litt rett, selv om det skal sjukrøkterfringer rationaliseres, men det er ikke på bekostning at ikke vil ha Klaksvik sjukhus eller Soria sjukhus. Alt kan ikke være landssjukhusen. Det er ikke til. Her er ikke plass. Så vi må få tingene ut ur havnen i øysene. Det som blir til. Takk for det. Ja, her var en reaksjoner her. Banta, Mercedes og så Eirikur. Ja, jeg minnes det å si at Fontnon og Landskjøkrosen er pura samt, og det viser jo ofte så løs at nå er det ofte ta som serlaknar og serlaknar puljer, men som jeg også nevnte ta, at det er 1000 andre startsfolk i helseversjonen, så sjølvan skulle det rafestast, og det viser jo også øyne ofte til at du ringer av sjukhus, ja, men så er det jo en laknarskriver som tar telefoner og hjelper der videre. Så ja, som jeg sier, Landskjøkrosen, ja, vi skulle rafesta allt halsverse och inte bara lacknar men alla är starspelkar också. Elspeth? Ja, bara så inte Michelinger. Tar vi tar som så väl sikta puljerna så tar vi tar som att det här var onkra särskilt uppbyggvinkel också så är det ja. Men det här vi morgon man att man har så med utbyggning och så jag vet inte man kallar det inberätta på en annan så helt rävligt offer man är och så vill man också en mittlen till det som vi körkla vi på men här man kompetenserna självant men nu har vi så nychan medicinska lacknar lötne och vi manglar sjukröktarfröingar och ta man så sätter det ser lacknarna så får det inte ta som tar bruk för det så som sjukröktarfröingar och skrivare och ta man i jottan filter inte vid till det och det har alltid är att man ska huxa om till man sätter serlacknar och man är öle glad att komma hämta men så mot att få att som tar bruk för. Ja, Eirikur Gunva. Ja, jeg kan ikke ordet stått samtør, og jeg har alltid øyne til en som man skulle hukte etter, det synes som jeg har skilt så kräva kommuner det är inte höjmeld att ge till dem såna ega vippa till de som arbetar av dagstånd och det är också i rektorn av landet och här hade jag man skulle lätta upp för att haft några puljo till fyra folk som arbetar av dagstånd att det ska bara tid att kunna ge också ega för det arbete. Goddag. Till de som arbetar av dagstånd det är hormoner av trusten av
Det är imiska är som är fag och chapa pedagog. Ja, till att Ja, det är just det tas med det är just mycket att du kan se att tanke du kan se att är alltid Elspeth av allt du ska hålla Marlon. Det är inte så snart. Det ska det pura sant. Ja, Det är pura sant, ja. Jag säger tack för vimärsningen och lanta att orla. Jag hade att det är akkurat det som är ordentligt viktigt att söka att det som arbetar innanför öke det söka också hang samman och uppleva det och det du ser att du lyser själv nere och orla glad för att du vimärsar att här vi att skapa näka att du är av sten och brukar det som är runt om det och att här frivilligt ute man släpper bort ifrån att göra det. Så att här vi döms bara vi har hälsoskolan nu nämner och lantat här från nier att du är till färjon stadvecka och då först till Sorjar och Soringar föras ju öland ekvinvägen och östnia här tejer van vi att bygga alltså inte hemman så helt visst har det gå vimärsing och helt visst att det är vi skulle fortsätta vi att göra ett lästra om hälsoskolan. Herman, Stefan, Sylvia. Ja, det var ganska en äckliga längre spårningar, men jag bara fast i att hon snackar om att lästrar omkvarv var äckliga gott har hon läst nirre och detta här är något som vi borde göra också vi i förrjun är styrst om lästrar omkvarv så att vi halta flöjre av borgare här i förrjun så att de kunde läsa i förrjun och kanske också arbeta innanför till dömes äldrerökt och medan de är läsande i förrjun. Vi såg att hälften av förrjun argenjer är i Danmark och läser, eller fel Danmark och läser. Och vi manglar det nästa 20 åren och vi manglar också få det hemmater eller så falskt så tror ska vi styrka neck om att göra läsaromkvarv så stärkt som görligt så vi har så nekva borgare här som görligt och också det här vi har mer arbetskraft i förrjun till att arbeta innanför det allmänna och innanför äldrerökt och hälsorökt och så vidare och så vidare. Det är nekvar 4 månader vet du i hvert fall. Ja, Stefan, Sylvia, så ända vi där. Ja, det är ganska särskilt att det första som blev nämnt i dessa vimärsingene är att i halte som sagt att han allmänna arbetsmarknaden är för styrben och man borde kunna vara lönt för att täcka ett eget tak. Jag var ju på att privata vinnan upptäll nog dyra domar för av starsfolk till det här var ganska en helt särskild kompetens och vilja varva ut att det är starsfolkene och här är 0 av 2 elementen innanför det allmänna. Och sen heter vi allt körer i kassan flyttar ut från ena kassan till en annan så flyger du ner lön och då är folk ofta fastlöst och kanske först ända se upp så är alltid att här med en nutcher dynamik in i den allmänna arbetsmarknaden och döms därstående och är skiljer öliga väl att nomsföringarna är inte att förtringar av störvnån men tar man ligger ner ganska 40-30% eller lackre som står vid nomsföringarna så gånger till operativ hjälper folk och det stås helt inte så är halt man plöjda upp man plöjda och att välja sånt och det skiljer väl men anker man sker i jöknen och plöjda sin upp så att allmänna arbetsmarknaden blir bättre att viska. Ja, Sylvia ända här. Ja, tack för Jolanta för hälsa vimärsingene och det snur sig om att här var en rekryteringsplan i här flera år av forskning och behalta starsfolk till det man ger i Danmark så man nu inser att det är nejot att här var kompetensen att varva ut av kompetenserna att i daltene som man arbetar då att daltene är så imiskar flit är med ur en starv ett annat som så är den flöjre av förlögnon som i här som inte ordentligt fylja vi eller inte på samma mat att komma till gangs. Det kallas kompetenstillägg i Danmark. Och det är inte bara uppgår till fälter som färdigt. Det är öll som har möjlighet att få det. Och det som vi sitter det är så stor flytning i mittlen doltnar att trikten och dikten är inne i att vi önskar doltnar och alla doltnar har bruk för sån. Ja, men det går för så öll som har kompetens att få. Inte bara något till det menar vi. Ja, men det är då så öll har möjlighet alltså öll få bjöa att han har ett år i Danmark en kompetent tillägg eller vad det är då. Och förlägga vi på det för nästa stad. Det var rekryteringsplanen snackar jag om. Hur ska det? Det var ja, hon snackar om oljelöjting, folkalöjting eller också att få det hem i Danmark. Det är så. Men det lyckas ju 8-3. Vi tar också en lacknatråd. Och det är viktigt. Och vi tar nekvar lacknar, utbonade lacknar i färgen som gänger runt utan att starv. Här må nummeringen upp. Ja, så har det färgen ut. En spårningsgradrätt. Ja, jag har en spårningsgradrätt. Hända var först. Ja, hur var det som yngste att strika motrakningarna av pension? Helt av Sylvia, helt av Herman hej till året.
Jag måste säga akkurat mer att jag reist det. Jag tänker också att det ska vara mer nuanserat än det är ute. Men vi ska minnas till några lögtingslimmer, några landstorsfolk, några tjänstmän som får en otroliga goda efterlön. Som i det blir utgålden, hvis du har blivit efterlönare mottagare, som en A-intøk. Skulle det her ikke meddraknast? Skal pensjonen ikke meddraknast til folk nå? Jeg bare spør. Ja. Lägg om man av, lägg om man av. Jag alltid sypa till en väljarfond av VRI här. Vi snackar om fortjänsterna till äldre och inte. Nej. Jo, passar inte som du säger. Stendur i välskräns sambandsvård. Strika meddrakningen av pensionen. Det är kanske inte tusen uttad om det, men till Ja, strika av meddrakningen. Ja, strika meddrakning av pension. Så. Ja, det är bara så att vi får vinnetutläggaren upp så vi får att det gamla till arbets. Men just då en sån bröjting som räkar så brått heter achter som jag hade han Kristiansen kombinat vi en örn tillpå som typ jag 20 000 här 20 000 där. Det räcker öll. Hvis 20 000 för ett bad så är det öll som får bad. Hvis det är stika meddrakning av pensionen så är det för öll som har en A-intök och onkel har en goda A-intök som vid förra folk har betalt om. Ja, men det är som sagt för att få fler äldre till arbete så det fler händer. Färsla arbets. Det lever gott. Ja, det. Elspeth? Jag håller till att landstorsfolk, lökmäver, löktingsfolk skulle röra sig pension. Nej, akkurat. Vi får alltså gå på pension. Det är inte grund till det. Ja, och så ska du också hugga som åtta tre. Så nästa spårning till dikkon. Ja, men hur kan det sluka sig på det här? Vill gärna lower bröding som filter has när loss någon som Elspeth här att en löktingslim eller en som är så goda efterlön från landet och ska inte mottaka pension. Nej, det är mycket mening. Det går ganska svärt på transportning så att möjliga svära. Kvar att hon inte gärna lower bröding som ger till att antingen personen för till boster eller du vet. Ja. Hur ska vi strika en meddrakning? Ja. Sylvia, Elspeth och Stefan. Ja, som sagt, orsaka vi ser breyta av, men pensionen tja løktingslim, landstorsfolk og løkmanne og løktings, ja. Ja, det är så högt att det inte några pensioner till och så ska man helst inte glömma till att Arnman, jag säger bara för mycket vi kommande, Arn är kommer löktinge så har vi en antennasa pension, alltså jag har arbetat på tiden och samlat mig näck upp, nu är det nog så långt väck. Så är det visst skjuta till att det ska ha en pension till att jag vant att det här är näka som man för att titta efter. Sylvia? Ja, vi på agenda lov som lyckas till löktingsfolk och vi vanliga folk i förrjun att det är så med pensionsförhåll som galta. Det har vi inte med det gått börjar vi med. Så ja, Stefan. Det var svär nog. Ja. Stefan. Ja, jag har två ting, alltså meddrakning och pensionsvirskifte till löktingsfolk och landstorsfolk. Vi tar alltid inte man ska stryka meddrakningarna nettopp av tajmon virskiften som halter visste så skinsamt där. Halt inte på sig om öron till. Det blir ju simpelt för ekoslikt att stryka meddrakningarna fullt och helt. Men man kan gott hacka na näka och sälja vid till att hon inte vill prusasiana så är det ju lackre vid tyn ja pensionsvirskiften till löktingsfolk kan bli brott i hälsoväldskojen och jag måste säga att nu är det 4 stora flockar som på formanskapen och här följer jag med som person lilla flock och inte lumpa igen så jag tror att man får hållt vi att bryta pensionsvirskiften så tog man öll löktingsfolk, bæði som kommer virkut i nutjeskipane, at na vel levere, og i tjeneste, man sier, man har pensjoner, og at de kommer fylgja folkepensionsalderen. Det gjør det ikke en gang. Og det er spørst med 6 tjejer opp, og jeg kan fære pensjon, det er tjejetrus, hvis han lønner ikke brøyt. Men man kommer å spære opp etter et eller annet. Så jeg halte det til øyla løy, selv om man brøyter pensjonsvirskiftene for løktingsfolk, så skal det være lykkes som til øyla folkene, at man fylgja pensjonsalderen. Herman, Banta og Eirikur. Ja, är också vi på att man lyckas till alla pensioner till löktingsfolk vi resten, men det viskar till att det är ofärtliga ringt att göra det att det räcker löktingslinnar självar och tog förstånd inte hur att Elspeth kommer vesen här, det har en sitt löktingsshow nästan 20 år, alltså kvitt största själv så. Vi tar som Stefan så vi tar brott. Ja, alltså det är brott nog snäckt. Ja, okej. Till bättre. Banta?
Ja, jeg kan bare stedfeste at de vil ikke brøyde det til seg selv. De får jo hukte etter pensjonsskipene til løktingsfolkene, men så brøyde de det bare for nøkker, så at de nødde og yngre, de skulle fylle pensjonsalderen noen til åkken øren. Men der framvis det flere folk som i løktingene, som har sittet så langt at de slipper fra, vi fotler pensjon, de trus. Og jeg har rønt av spørsmål, hvor brøyde de ikke for ødt, og jeg får jo ikke svær. Altså, ta snakket om landstyrsfolk, skjønner du? Og øyeste løktingsfolk, så for at det var så i skipene. Ja, det et bestemt system, men det landstyrsfolk og løkmøver alltid som har vært. Men det brott. Det øyeste løktingsfolk, det et eller annet vi, at her du sitter i løktingsnoen, og i halte 16 år, og her en av sånn alder, og hvis det gjør et enda et eller annet urslit, så kan du fære fra som trusjere gammel eller trusjere gommel, og det flere som i løktingsnoen i det, som kunne ta, og jeg har spurt, hvor ble det ikke bare brøtt til ødlån, så ødel bare skulle fra til det var skje i trus. Fikk han ikke svær. Ja, men sa du kjært at det ble brøtt til Nei, du tror at det Elspeth, det var gjørst akkurat nå. Jeg har bestemt å si at det Det ble brøtt til, jeg var gjerne i løktingsen, så sier jeg det nå. Ja, Eirikur, og så Gunva. Det så utrolig sjaldan at jeg har mulighet til å si det her, men jeg var faktisk 100% samt vi hver jo ikke i øyneste året som min flokkeren sier. Det kommer nesten ikke før, men det og det øyne rett, at hvis man snakker om trusjøregler, så har alltid øyne, eller femsregler som gjør at man kan føre fra at man trus, så har alltid øyne man skal hitte etter hver det som sitter i formannskapen og løyer som tar oppskottet som kommer til. Jeg kan holdt si, jeg kommer ikke skipene, hvis det hjelper. Nei, vi ser skilt rett, men det så dreier det seg om det noen fagfolk etter, altså en av hånd som kom om til disse reglene, og det brøydinger gjør der, skjønner du? Ja. Och det som man säger att det som var nog så det som helt var nog intressant tar vi var igång det var att flera av de äldre tänkfolk någon de kom till och satt och att det helt det var nog intressant att det nu var det unga de som inte var kommit på torst och skipan att det var de som satt och vi mo och bröjde det här nu det var Stefan det var Herbert det var Anders som var då som är och Ingrid som var det som kom under jag vet att det ungkött och jag kom inte under skipan ja välkommen. Ja, jag har som jag ser vi ser skipan när Gunnar som du säger att det är något fan. Det minns jag kanske hur snäckt det är, men det är bara att det är en pension så matchen chatta dem så arbetar om det kommer till det. Glöm mig så att det är landstorsfärsen till arbete så hålls värst. Ja, jag var koppa här tror jag att det är flera spårningar. Vi får vi är. Ja, jag tack nej, noppströnger. Och är alltid till ordla gott att man vill få mer folk när föräldrar judge. Och men det här med att man vill bara låna en bult vid det alltså noppsfri och inte blöjer ordentligt. Huxa öste mamma till att huxa kanske göra fjärrundervisning för noppsfringar. Och så halt jag öste generellt om en äckling av church som är det alla flockon. Det snackar inte om bött. Barnagärnon, skolor och så vidare. Här manglar neckfolk. Och det ser med till framtiden. Ja, det var det. Ja, Gunvar Eirikur. Ja, hos Montil, takk for i dag, nei. Du nevner Folkaskolan og namsføringar, og jeg vet at namsføringar arbeider også nek innenfor Folkaskolan, og den tørren blir ganske større og større, alt etter det som man kallar for den særlige tørren vekser. Så det er ordentlig avhåverst, og jeg vet at her det helt ikke ordentlig som man sier skipan til hva etter, og man arbeider samme arbeidsplass. Og pura samt, og jeg takk for at du nevner bøttene, tog att akkurat som det vi vet så eller väl vid vuxna och i skolan hur skolan ska vara och det här vi när spyr man botten i efter och vi har några softmalar här efter softmalar som man vill fylla att det här vi botten har några rätten där det har rätten till att vara hård där man har rätten där och det här vi till fruytid till dömes vi har vuxna har skipa ja fruytid vi har rätt till några ting efter en softmala och det har botten faktiskt inte. Hvis det ikke brøyt, jeg halte ikke at det brøyt. Så her ordentlig nek ting, så det jeg halte øyelig viktig at man tar seg for bøttene i øysene, og at bøttene vil ha hørt sjølve, og at vi ikke alltid tar seg i hver høtt av dem. Og det er ordentlig avhåverst til dem at en funder være skoletrø i morgen, at her har vi nærmingareie kallet inn sjølt, og her de kommer og sette åkken noen spørninger, og jeg halte så tydninger mye å høre bøttene sjølve. Eirikur, Stefan, Silvia.
Jeg er just på samt vi daglig. Jeg har alltid ganske en grunn til at vi ikke tar så rann om bøttene på nå i hestkjærsten til at du er ramman øyter halseversk og allmanna malet eller hvordan det var. At det kanskje at iverskip er ramman til hettar. Og så det til at dagstående ørsett til dømes. Det ligger til kommunen og det er øysene nekka som her. Men som jeg sier, Jan, så halte jeg at jeg er på samt ut i avbjørnsene som her. Og jeg halte at vi øye gjør det så løs at kommunene kunne få en høymel til å gjøre vippbøter til de som arbeider av dagstående øsene. Tog at hvis man husker middelpedagoger så det kanskje til øke her som det aller mest trusht av og her som det minst mulig til å få en gode inntøk og gjøre vakter og så framvis som det annars og nekvån tog som til allmannaversen til dømes. Ja, Sylvia. Ja, tack för Dagny. Och i mån till bötten så alltid är det viktigt. Alltså fiskal säga det alltid att det så uppbyggningen är sjukrökterfröingar och namnsfröingar där ligger längre har som akademiska steg och alltid absolut att lönarläge gott kan kunna lyckas. Och så alltid är det viktigt att man för åter till att geva namnsfröingar och läraren tog samman med bötten och inte ta alla togna till ökta självfästing och så vidare som gör det att alltså bötten tar misstrivas och där vi har växande trobolagar vi salarhälsa och så vidare. Så det är alltid rättligt viktigt att det släppa att vara om bötten släppa väl arbets. Herman Mercedes, så får vi ut att det är fler spårningar. Ja, jeg synes jeg har trunnet nevnt i Klakskar kommune, og vi synes at av hesen østen har vi gigantiske troblager vi tar med bøttene som vi er oppe alt nå av døven. Vi synes bare at det blir bare flere og flere bøtt som har særlig antør. Det er flere bøtt som har troblager av imskund slæge, flere bøttene flere nomsfrøyelige rådgivninger, tøymar som er utskriver, nekkfløyre, jeg halte det for doppleider sånn 20 år. Hva hentet sånn 20 år som er brøtt bøttene så grunnleggende? Det er sjåvande til at telefonen og skutja Norsland og legger sykene til som bøttene. Tøy må vi fer inn og avmarska skutja Norsland, avmarska sosiala milar. Ja, gå slengt opp. Gå slengt opp i alder? Ja, det var ikke, det kan man så komma til, gå slengt opp man skal komma til. Det er så en annan spurninger. Men vi synes at det er en gigantisk trobladj som faktisk legger bøttene til åkken. Altså, mennesker øya at mennesker på den måten at det er samskiftet vi kan annan og sosialiserer vi kan annan. Og det er grunnleggende brøtt sånn at 20 årene, og vi synes bare at det legger sinne av den unge nå av dem. Og dette er noe som man må gjøre opp i. Ja. Stefan, sust. Ja. Helt å si meg. Så det Elspeth. Elspeth og Stefan. Ja, jeg har veldig godt at du nevner det til pedagogen og læreren kontra bøten, tror jeg at det er så øye krevjant i det av lærere og pedagoger. Vi skulle huske om at togene er øye brøtter, så er øye bøt som, eller til flere bøt som ganger badnager som har kommer imisk og London, tåsa imisk mal, og det krever øljene av pedagogen og av læreren. Så kunne vi stand her og tåsa pent at vi rattar seg ikke hett og hit, men alltså ta allt kommer till allt så är det rättfästningar och ta snur sig om jottan. Pengar skulle till och ta snur sig om jottan och till en rättfästning. Så kvart vill man här. Ja, Stefan? Ja, nu ska jag inte köta av. Alltså, som bötten har en otroligt längan arbetsdag. Faktiskt långt än för äldre som kommer en stånd. Och här har vi skärmnusslen innan vi moger uppe i. Och det är gång som bötten har till internet och det som ligger ute. När det kommer till landsföringar så är det en kolossal utskiftning av stadsvalken och till mamman böter på. Och man ser också en större misstruna mellan bötten i skolan som man spyr lärare. Så det är en kämpe avbjörning och till mata sättas in så att bötten trivas bättre. Ja, vi må färra vidare. Jag hade vi täcka och skifta panelet ut. Ja, tack för tid som tar spårningarna som är efter till komma bara i nästa omfär bara. Sätta samma spårningar. Vi må ha skifta falsken ut. Ja, jag säger tack för det gott väl. Krossfyllestan. Ja. En halv minut i utskifting. Hallå.
Og vi hadde några spurningar. Gå med Torbæra, vi tar der attana. Hesi her har bo på alt det høyla, så jeg vil ikke at jeg kunne svære det kom. Vi her i panelen og suttje at det er en politiker som ikke er i AN, til Ranva Isaksen, så jeg gjør det lykke 1 minutt at presentere det selv og si hva du atler arbeider vi neste 4 årene. Ikke press, men jeg heter Ranva Isaksen, og jeg stiller opp for Folkeflotjen til jeg trykker at tid selv, som her inne i det, og som lurer vi, og som hitjer vi, at de selv vet best hvordan de kan gjøre en større skal se ut og innrettes, og jeg ikke vil vi til at jeg var valgt i 8 til følge. Og i Folkeflotjen atler vi det bedre om møveløkene, til øtlån av å få et høym, Låsna kärchen är uppfallt. Det är de grunderna, men avlöjningarna av bosäger trådna är stora. Vi har och får bosäger, och det här med kännek folk kvända, det är ung, äldre och familjer och alla här mittlen. De arbetar, de gör allt rätt, de lägger till viks, lägger till sojus av pengar, men de släpper korsen inte innan bosägermarknaden. Som lös mest rätta vinnarna, det är trobult att få fädra arbetsmeja, ösne föringen som har lys utannanda, de har inte byggvått att de kommer efter till förjar, det är inte halvbart. Som tar som reglering och skatt och spekulationer, men vi kommer omgående utan chattnerna och troblagarna, där utböj och lagt så färra prusner upp. Det är bara så att det är. Vinnarna har själv vuxit en törv, att vi har en mangel upp i 2000 bosäger om 5 år, så tog vi bytja Møyra. Men vi skulle også gjøre det lettere og skjøtere bytja. Vi skulle ha mer bytjelente, styrre vidtjeretøyer og bedre karmer for fjelltatt om bodsjømarsene. Vi må også ta også nøyt. Det er en kostnad mye uiløva av bytjerefølgen, og det er jo meningen hukt etter om skibene kunne gjøres annerledes. Samtidig må vi gjøre det realistisk å slippe inn av bodsjømarsene og hytte etter London og ombakken og hvordan tar skibene skjøtte ut. Det snur seg om menneske, om drømmen, om å ha et heim, om å kunne skapa seg en framtid her i førjen. Og tog det anfalt, vi skulle gjøre det lettere at få et heim her i førjen. Ja, hatta var så mye godt at her kommer flere fingrar opp. Sam Peter, du har en vimersing til dette? Ja, nei, jo, øysen det er jo. Trobløsjen til at vi har omkant haft en allmenn bostedspolitikk. Men det er en instanser i landet som har en bostedspolitikk, og til bankene. Og bankene tror jo ikke bare bankavirksomhet langer, tar øye meglerfyrtøkene, tar øye bankene skal gjøre lån, tar øye tryggingerfyrtøkene, og tar øye etterlønnerfyrtøkene. Og banken har løft seg at det gjør av hver fall skal bytte. Tar bestemmer hver dag gjør lån, og det er så noe som tar og gjørs til at landet ikke har en bostedspolitikk. Så må vi ha en bostedspolitikk. Vi må inn og sørge for at det betyr å bytte om alt landet, og selv har vi konkret oppskott til det, med til annet til at landet vi helter for kanskje 500 000, og vi tror reit at det er landet som først vi har betalt nyretter, så hvis landet ikke kommer ut til noen troplager av vedhalten. Så igjen har vi et øysene den troplagen som vi gjør til det at bankene krever av det at huset skal være livet, huset skal være ferdig. Her så er silt vi Enneberg på eier, og vi var 4 mann som kjente nekva penger. Vi bygde oss hen, ånden av oss gjør til husene tipptopp livet. Og det er ångkant være så disse fergene, nekker vi klare at finnes her en hus som var tipptopp ferdig. Og tog må man inn fra landsens høy og gjør stål til Setthusabitjek, og særlig ute om landet. Ja, Egon og Herman. Ja, jeg skal ta høyre her, ja. Altså, det som er, i Javnarfløsene, her er vi samført om at det var et heim til mannaretter, og til selvvandet negvimisk slå av bostaden som folk har bruk for edla tørva, og i imiskon aldron,
Och tog har vi med andra samtycktarna lov om allmänna gagnliga bostäder som av bostaden här det är kommunen och bostäder ungefär samma som man nu ser som onkel är vill ju ha eller atlas är gångt vi nu här bostäder inte ska förrättas alltså att man inte ska vara iveskott av bostäder och det ser man i London runt om och att det är öljan som bygger ett hem och bostad och tar det är ung och så klarar man att spärra upp till att få sig en bostad och så tar man är äldre så kanske man nu realisera sin hus och för man in i en allmängagnlig bostad. Det är bara en pastor och så haltar vi ett eisen man ska bygga billigare bostäder och smarre bostäder som folk har råd ränta. Och så är det att han pastorn som bor till leie och här vet hött och leiestol som är klara att sätta i versk, men självante så må man eisen göra reguleringar av bostadsmarknaden så att lejan inte kan hacka mer än prisväxten. Utan inte sig göra en leiestol som gott nog för gjort efter intök, men hvis det bara blir lagt upp på lejerna. Här är några ting. Och så är det här vi tar man ska bygga kundgären, hon må lejas till förskvidskifte. Och så är det eisen näka vi att få tingsni gjort einfaldare i samband med bygging, så att det inte tar så länge att vi omkörstående och allt det. Och att kanske kommunerna kunde partvis rynta för byggeboning. Och så är det eisen maten hus för att sälja på, det kappjøynge som som man eisen kan regulera som det är i åkara grannalånden, att man inte kan kappjø, alltså husen för att sälja för så ohånaliga höga priser. Här är det något på, men vi har fler. Herman? Ja, vi i sambandslösningen har sikkert det mest konkreta och uttøtsliga bostadspolitiken som av ödlom flokkene. Vi mälar till att man stånar en bostadsgrund av 200 miljoner kronor. Här utav Bertija fyrstevårdsköparen att löja sig 5% av egenfortjänstene, eller i mestarläge 200 000 kronor. Hette fyra jansöda köpsorskorna tja fyrstevårdsköparen vi spekulanter som kanske har en hackare köpsorske en fyrstevårdsköpare som unger personer. Här att så hatta en pastor att troligare men en annan till att utboj är för lågt av bostaden och då skulle vi göra så lätt och smittligt till de privata och till kommunen att vara vigilant och att bygga och där kan man så göra vi att sitta färre om trickelsarbete till dömes tja omkörstående här som tar allt ska göra en omkörstående för att matrikelprocessen här kan till dömes bli lagt ut till privata att göra 4 kommuner. Jag fick en bo i morgon här är en privater spurte kui att ta inte släppa göra det arbete för matrikelstående. Tog att tar här expertiserna till det och tar kunna väl göra det och tar kunna effektivisera de här processerna så rävliga nekvafärerna mer än omkörstående klarar. Och det gånger bara för sånt för sig. Ja. Asano och så Anfen? Ja. Problemet vi bostad det är att det är för lite av utbudet och eftersprång är så höver. Och ingen har nämnt den hur bostäder bygger och utbo. Alltså vi unge må ha oss där. Här vi tar rätt till det. Tar man bitchast boilet som möjligt, tar man bitchast simpelt som möjligt och har pojkar särskilt altaner till det är pura och nejot. Jag skiljer inte kvui ungen politiker, seriöst, ungen politiker har nämnt om kvui sätta tid altaner upp. Tikkara uppgava att göra uppgifter för åkon onko som skrutja det tager ur hötte som vet inte har råd att betala 20 000 eller 15 000 kronor om månaden vid leje. De har bytjat spoilers möjligt och självande ska det ösnen bytja smått och bor, ja. Och det som säger att det är stök och vi är stök och vi behöver inte mer än 15 kvadratmeter. Det är seriöst. Och jag har också en bild och tag här pura vanligt till 15 kvadratmeter och byggva. Och det är inte bostäder särskilt. Så bostäder man fokuserar på och som världskreatör att vi har en bygg och sätta en taker i hötte. Ja, Anfen så rann var banta.
Ja, her er ikke argumenter verre, men jeg får at si at jeg alltid kjenner nok så nek til marskene selv. Sitt nu, jeg har arbeidet til å prate innenfor bygging, vi er timpermær selv, byggfrøyinger, og arbeidet som teknisk løyer i Neskommune, så jeg var sinnssykt innlitt i denne varsten. Vi til kjøy alltid ikke at løse det, hei det blir en perfekt oppskrift til det, så hei hun lengst har gjort, hun finnes det ikke, det er en lier i alle mulige tingene, det er rettelig nekva skipaner skulle lees til. Her er alltid kommuner og en parst, her som de skulle spille en større løyklåt av vise at det er gode lentene som høysker seg alvorlig vel, til å bygge sånne større opprøverskatlaner for å få mångtene som man bygger opp, her vi for kostnader nye, at du som kjøper og bygger. Landet skal ha bedre høymel til at futja og bruke futjing til boligmarsnaden, og det private skal gjøre det som det gjør best, til å finne ut hvordan man bygger for den bolige penger. Jeg halte at vi var i sjømarten, høstkvalget, og tingkottene. Det er alltid sambandsfolkene her som fører oss ikke lagt om det, man kunne slippe inn og få seg en 200 000 år fra. Men jeg må ikke bestemt at det har lagt opp til at først så var man vidt til å forske til pensjonen der, at etterfølgende det var flere røtter som var vidt til samtidig at jeg innrømmer at det var noen feiler. Og så får man si helt svært, ikke? Haha, vi tar funnet. Det er ikke det der. Vi tar bare på seg av hinner helt nu, og låter det kunne bare ta en part for pensjonen i træt. Det sier du selv. Ja, hatt må jeg slippe svære på. Ja, det sier du selv. Men man har jo verlaget en grunn i vargen. Husandensgrunnen. Det var hjertebatten til kjøvelden. Det var tannkatalysatorn som gjør det. Vi stod i da han ble sett og stående, vi som samme tropplagene, sette seg brusen for skramlet opp etter, akkurat det togene. Man visste ikke hvordan hundene bankene ville ikke fortsatt den ytterste parten av en land. Hvordan alle kan skulle man gjøre? Ja. Det er svære hushandelsgrunnen på. Vi har sett det ikke. Landet garanterer den ytterste parten som bankene ikke vil fortsatt. Og det er vært det som gjør det til at ferie kom av begynnelsen. Da gir akkurat tilmeldet vi ferdig holdt vi en dag for den hushandelsgrunnen. Han som ble avtidgen av folkeavløsning. Ranva, så på en Om man ikke hushalsgrunnen efter, så må man gjøre opp vi tatt hushalsgrunnen og nå er bosteier. Altså bosteier teker med til å løye fra borgeren og fastlest det her, så er det at de ikke kunne spære sammen til sin egne hus. Og hvis man atler til at hushalsgrunnen skal efter til at futja att vi skulle bygga så må vi finna det om vi skulle vad skulle göra så skulle sälja börsa och bo någon som bosäger öjer eller vad ska futja heter här det ser omläggningen till det som är här. Ja. Ja, vi tar ett uppskott om att få till via ungdoms eller uppspärringar bostäder och det ska sjön göra samma vi bägge kommunen och vinnarna så lös att ungfolk mellan 20 och 20 år kan bli kvar om det är en därför under uppbyggning eller att han är uppbyggning men en big kvar till dem så 3 år och här var en samliga husalöje och så kunde jag ju arbeta fotla tog vi så ju nu och så i några år spärra sig kanske in 200 000 upp. Det är alltid öjan skilla gott så till att det tar slut både och om tar ungdomsbostäder vi ett lostan altan det han ska så inte säga. Eikon, och så får vi ut salen. Ja, alltså det är här vi att jag ser fix och hosgott nu om man ska bruka sin efterlön till att futja sin bostad. Först om man forskat den och så ska man återbruka den för att säga att det nyttar inte så långt som uboj är för lite i kvarfall och i hela tiden är det en gålöst men så långt som uboj är så lite som det är och priserna är så höga och det är och folk som köper hus till andra ting undan till vanliga familjerna så vill det bära öka om efterspörsel till husen ännu dyrare. Det var ännu värre att komma in på bostadsmarknaden. Det är alltså allt som man må hitta efter till tar man tar i fel och andra köpa hus, näckvhus. Alltså man gör något vid det. Så att husen skulle vara till söl och till en rymlig pris för de vanliga familjerna och för de unga. Jag skriver Herman. Jag vill troublation chat om först för köparen och till att det släpps in av marknaden. Det har kapital släpp in av marknaden. Hur skulle det kunna lära det ur sån här grunden så vid ett sipa till att ståna och det första touch iron skulle kunna jag har 100% av manliga det shows in jalten ha kan du? Nej. Kan du? Anfen? Spelar det hushandelsgrunden?
Du menar att de puljar som tids nu pensionen och Nej. Det var fortsatt en skatting av peningastånden till lägger upp till att man fortsatt ståndsfärg vid banken och så det nästa 20 åren efter att man tar ett land i ursen i grunden så kan man få 50% av pensionsinkjalten till att betala renter och avdratter nyer av. Han oilovan ena fastdagen renta sig förbannat näck bättre än att pensionsgrundan har klara just på några som helst mata. Hvis du hickar efter en bostad för renta sig så är det nästan uppemot 20% om året. Ta i pensionsgrundan inte en gång klara 3% som är vanliga Ja. Jag håller vi får ut ur salen här. Är ångspårningar? Ja, vi får salen där. Vi får prata sig nu för att spya kött och svära kött. Ja, jag har en annan spårning i andra, men han lärde av lite. Och jag heter Atle Justinsen. Jag sitter ju i Klaxska Bøyra. Och spårningen till panelen eller först vill jag säga till panelen till som nu får om på att allmänna till det själva vi till att göra det och bud för så dyra en bostad. Då i bonadsdagen. Jag kan tänka att jag dömer att hvis det är ung, hvis det är en liten bitch företag att göra en utstitching och ska kontakta en festebanda om att köpa ett stitch till en touch uppöver så släpper det inte det. Det skulle jökna kommunerna och så ska kommunerna bjuda allmänt ut. Till kommunerna vill inte lova att sälja en stitch under 300 kvadratmeter. Och dömer till att den utgörs utstitching också. Hon kostar 1000 kronor kvadratmeter planera. Och rock vi tog att hvis det var en liten fyrlök som bjöd ut så att du kunde halvera den i 500 att det sparta en 230 000. Alla tid att göra näka sålais. Att bonadsdagen inte åknar rätten till att köra att vi är till kommunen att sälja. Så fyrlök släpper ett bönlöst till bonadsdagen. Ja, Ranva. Ja, här är Atle pura samt och att Björnarsdagen som för mycket kommanderar mest som ett stämpelkontor tja Vinmarannon hever neck för neck Asia mot akkurat där och harter också de tänker någon som vet att hit ett kvärdjer det är så tropelt att komma vidare kvit teker alltså länge att kvit blir alltså dorst där vi tar som abitja. Eikon, Anfen, St. Peter. Ja, jag nämnde att jag vet vill du göra det enfalt där och nämnde att det är matrikulering till dem så att det tar så länge att det pjörs av vara flera myndlagar inne i vår sommoting det är ju så ett princip som vi tar så är alltid avgjort att man ska hitta efter när vi bonarstånd i eisen som Atle nämner så det må vara enfalt och det må vi må köra flera skipander inne i vår tingene som gör det ännu dyrare. Utan att jag känner hatta så utörsliga väl. Men det är principet också. Det må göras enfalt där. Akkurat som man lejer bytjekungerna till och andra ting. Affen? Ja. Han har köpt en skallgörs månande gröjare. Jag sitter ute och kan så där. Det kommer en fyrspårningar in till Björnarsdagen säger okej, vad ska det ska vara kommunen som ska ta ersättning här så gör kommunen vem med alla test jag alla processerna och försöka vänta in att Björnarsdagen för matrixståna för alla omkvarståna med regleringar att det kommer till hela Lortvery oin stone. Så tack så mycket. Det är inte kommunen så där. Ja. Nej, men så må man hitta på det. Så man hittar på skipan. Enfalt där. St. Peter? Ja, jag pura samtal om att det här ska också göras så tjotare. Ta jag byggt in och jag tror ju först att snacka över han som åtta tränna här som skulle ha stitche. Vi var samtal om att göras och så jäkta efter helt stort att så sett i späkan och jag skiljer inte vad det är som är hänt. Hur man just så stora troplagan. Eller hemma tur, hemma mitten för tur där vid Enneberg och klara av alla stinchen på plats och sett späkan och är från steget. Alltså kvart en lör. Men jag har nämna ett konkret modell och Herman inne att här nu ska man lägga ett efterlön så fältje. Och ta i sig efterlön så fältje så är det tog att vi vita inte. Så kan vara per som fer in och ska pitcha och nu involvera det efterlönna kanske för att det fråkvar i nöron och kanske över husens helt och det är klart att och så att det missen efterlön. Man ska inte röra efterlön, man ska vara dundrande fast vid öarna. Men vi tar ett konkret uppskott till kostnader som säger till att bostäder ska pitcha en rikva bostaden
och så ska borgaren kunna köpa 70% av en utbo. Det svära till hvis en utbo på 40 kvadratmeter. Jag vet inte vad det är på 15 jag sa och kostar, men det är på 40 kvadratmeter. Här ska du där betala 11 300 kronor om månaden. Och du äger inte utbona, men hvis du färdst in och köper 70%, så betalar du 6 922 kronor om månaden och du äger hända parsten av utbona, så kan du några år söttene avgöra om du köper resten. Det vill lösa atlan hända tropläggan, samma vi tog i halten som vi tackar för de första 500 000. Ja, Asano, 15 kvadratmeter, vad kostar det? Ja, alltså vi har inte haft den som är 15 kvadratmeter och det har varit billigare. Det är 100% och det ska vara 8 allt annat. Och 8 stora vinter vid tjocka gläser så sparar man pengar vid tog. Vi skulle skärja allt möjligt som är onödigt. Och vet du med först någon? Vi halta ösni att det ska vara simpelt som möjligt. Bitchereglerna må brötas till förres virusskifte. Och vi ser det ständer av bitchereglerna är att det är kräv att sätta allt annat upp så ska det strykas självande. Och allmän banke tar vi ett ösen samtidigt om till bankarna står det allt för näck sälja ut av byggt. Ung folk vill jag sätta ut av byggt. Alltså kan man det bara kostar 1 miljon på en nej, men hvis det är unga skulle lämna 3 miljoner i hand så säger det ja. Det är pura skövt. Så allmän bank må vi täva. Ja. Herman och Ranva. Ja, det som han säger det är att alla budgeträtnar där standard så det byggningskonditioner som är på sägen. Det kan sjå det reguleras av ankorsväckna till det förska vidskiften så det blir det enklare att bygga och kanske trusta färgmeterprisen ner. Och det som Petrasan och Öst snackar om det är att allmänna bostäder i bostäder det ska Östen bygga enklare utboer. Tar skulle bygga lästrar utboer i hushållen och äldre utboer till att privata tar klara väl att bygga där stora utboer som skulle vajtas till vanliga borgare men man vill tarv av flera lästaröbon och äldre öbon för att utlösa kanske är faststockningar som äldre borgare bygger i till dömes och här att rätt så har vi bruk för en bättre lästaromkvarve så det har bruk för flera lästar i boen till sådana borgare som läser i förjon är bygger i. Rama. Ja, nummer 8 så ska jag bara säga det att vi nämna bankarna så tar produktioner det får jag ett som så sitter om man har efter och outget här annars är pura samt vi och vi folkavlationen är pura samt vi som Petrin ja vi är det nejot tja allmän förjon är bygga så fort kan man göra det billigare det ska vi titta efter så det är generell pensioner så är hattar en loster som visar rika väl i Islandet. Så spårning hur kan man göra det ska man alltså bruka pensioner kan man säga som tryggt eller vad så gör man då eller är det något som man bara ska släppa i Island är det 30 000 kronor om året som du kan bruka och utnyttja max och så ska det vara under en viss alder för att kunna göra det ja. Så. Ja. Utan du själv en spårning. Yes, vi fortsätter. Spyrja kött och svära kött. Yes, jag är ett löjver och nu är vi självgående i skolan i Höllskolan Sore och det var inte skolan. Borde inte för krävant att det är under högre utbildning det borde vara skolan. Ja, Egon? Jo, det är alltid man borde just framåt. Ta hälsoskolan kom, ta alltid inte man huxar så eller ta var man onga väg kommer vi har bytta skolhem alltså man har ju inte Västmanna och man är inte Ärastan i Heltur men är alltid att nu tar man byggde rotorna husarans skolan här gjorde man då samstundes alltså man byggde skolhem eller bojlene till nämgande samstundes så det är alltid absolut att vi skulle hålla fram vid och ta nästa hvis vi bestämmer så värda skolhem i Sore. Ja, Panta. Och så Ranva. Ja, outdoor skolhem tog att skolhem det har också en tydning för trunagen att jag nämner någon så det ska vara outdoor att det skulle vara skolhem till skolan här säkert. Ja, Ranva. Ja. Jo, sjönde. Jag har alltid nekva trivs väl så utan skola men är just så skulle det vara
en pastor av. Alltså, hvis man önskar att få fler folk att läsa till dömshalsräktare så ska karmarna vara i läge. Och här är det då Sverige och Norrön Church kvällt in ja tog vi fjärlästre och till östnäga som ska styrkas. Så vill jag också bara komma ner ett annat som är det att vi tar så alla det här och nu det kommer till bostadspolitiken. Alltså bostadsrådet är så inte här och nu, men vi måste också längt fram i tog. Hur så lärar vi och unga att istället för att vi snackar om pension och sådär, så då snackar vi att hur får vi det in i skolor att lära att det är vi att lägga till sojus och så vidare. Och i norra har man till sådana skipan här som man färdiga 4 månader hvis du unger, ajan till 30 år och lägger till vix som attla till ett hem, alltså till en bostad. Så är alltid vi ska östen huxa längt framåt och vi ska inte bara huxa bort här och nu. Ja, Herman, Sam Peter. Ja, sjåvande ska man ha ett gott lästraromkurv i Sorøyden. Man lägger sig en hackre lästrarstone ankrastans här som det inte är möjligt att ta som läser här att bosätta sig här ankrsväckna. Särskilt att infrastrukturen är så vanlig eller samfärsland i förhåll till resten av landet. Hvis du är bosättande norranfyr så måste du ha det. Sam Peter. Ja, jag är inte pura samtidigt. Vi är ju färdig att lyckas med flytta skolan elektroniskt norr alltså så det vi tar pop-up-skolor är stan norranfyr. Men man ser att tarven när de nöktar och Sorøyden. Nu här bor folk väl i närheten nu i skolan. Så jag alltid att det skulle jag försöka på en av men jag alltid inte det. Men tar man kommer att vi nu nämnt i allt av Herman det klarar ramla sig att det är akkurat här nu hus som här nu. Men det att familjerna får sett bygg och får trycka karmar runt om och samlöv. Det gör att de får fler böt och det är en halvföres hjälp. Alltså det gör till att halvföres och har det bättre än de har haft. Man ska hålla fingrarna långt väck från efterlön. Och kan lika om en liten kommentarer bara till det som checkar vid pensionen och Johanne. Och det är det man snackar om motdrockning av pension. Så större gånger 100% inför att det inte är motdrockning av pension. Så snackar man om hästen som tjänar nekva pengar att de är kvitt hej. De får inte folkpension. De har en egen pension. Det tjänar som nekva en egen pension. Hon ska inte motdrocknas. De har spartarna upp och de har betalt skatt av henne. De är öjarna och så tar det ut. Anfen, så Asano. Ja, nu gör det nästan som det är enkelt ting som gör att vi får prisen i. Landet färdigt inte just när vi får prisen störvis att göra prisen i. Jag bröt några favvis, nu känner jag sig att hålla så här väl. Det här kommer inte att bröta prisen störvis. Det som kommer att bröta prisen kommer att det kommer mer färra, bitchmarsnen, vi får nökta månaden mellan upp och ettspårning. Och här ska landet i ösen spela vi. Landet har inte bara byggt dyra. Vi har hört om akkurat dyra världsskatteland som har byggt, men de skönas priser som bostäder finns in ligger i middelen 24-26 skran vid ötlån. Och det är inte dörst ut det. Det är det vi röver inte. Och tar man så helt sig till den prisen så hade vi ett östen klara att bygga vi att hukta ett vad törven är. Jag har bra kanalen den största törven av boendet om det. Det har bostäder själv och kanna. Det är för 23 plus och till aldersgrupperna som är mellan 21 och 34. Till det skulle flytta hemmat. Ja. Och här är den största törven av boendet som är 40 plus. Men hvis man så spyr hva det vil jeg gjalda for det, så er det i kategoriene som øyder mellom 30 og 40 kvadratmeter. Så den øyneste chansen for jeg vet veldig skulle lytte det, til å finne nærkere skipaner som gjør det attraktivt til å følge at kunne få det fortjennelsen av det å tørve, og her må landet spille vi. Ja. Asano, Eikon, så runder vi det av. Ja, alltså själva må vi bitcha mer och själva det skulle privat också komma och bitcha, men anfinn alltså vi kommer vara samtal om att altaner är ett luxusvara. Är det så? Kvoi bitcha. Han kostar maximum 30,000 till formaten som du snackar om så det. Det är inte så lite nog. Alltså altaner är en symbol på hur onödiga bitching till göra. Och det är inte bara altaner. Nu är det vintern. Och det som bitching som negativt på men saknar till det att bitching är så strängt att bruka danska modeller. Att här är kvart för rör till skulle bruka, kaffe ventil till skulle bruka, här är allt.
Och det här ska göra simpelt. Så man det skulle privat och som bitcha mer det slett det, men bostad skulle fokusera på och en onkel eller en som äldre som inte har råd till och det skulle helt inte bitcha så flotta uppöver vi kvarja för arkitekter skulle komma och teckna det det betala ösn arkitekterna det skulle väck. Vi skulle vara simpelt som möjligt och det är en av oss. Och först Egon. Ja, det är snacka quick fix det här men vi har sett och kom fyra man har sett ju arbetat vid bostadspolitik och i senast och sett vad det vi har fått 2000 bostäder inte aktiverar och 2030 och det blir väl till men det är inte det att bostäder eller någon annan ska bygga 2001 det är att få aktivera tomhus. Och det är nekva timmar som är tom här man kan få aktivera några av timon och så är det bostäder och så är det allmängagnliga bostäderfällor som kommunen och där kunde bygga samman och till det privata. Alltså vi ser att arbetar samman så fär man det bara till och det är sett ut i korset vi tog vi några av de ting som jag nämnde i början här alltså man fär här man har gjort avtal i halvt klackska kommuner eisen vi inne och tåsa vi landet om att det är vi allmängagnliga bostäderfällor som är åt dig som är till unga ska och äldre och som är små och billiga så folk ska vara råd att bygga här. Ja, så det är en ting som skulle till. Klockan för 11 och nu fjärrar i salen så i alltid att vi får runda av här och i alltid att jag får höjta och vi får synja Chosanjin alltid. Plus så sent. Och jag får inte ötlån som har varit här och tack för att du kom och ösn ötltikon som har hukt vi och för inte ötlån har gått väl och jag har alltid höjt stjärnan och varsp någon anfinn om att synja Chosanjin börjar vi tog.